Man måste ju fråga sig när man tittar på vad är det egentligen varför har man strukit så mycket i det här obduktionsprotokollet? Egentligen så är det ju så här att, att ett skott gick rakt genom kroppen, var dödande, puffpang. pang. Vad finns det att dölja? Men om det inte var rätt person som blev obducerad, då finns det mycket att dölja. Och i och med att vi pratar om det här med att han eventuellt blir utbytt längre fram här i de här, då, då är det ju också sådana saker som till exempel man har, man har täckt över längden här, om du tittar på där. 1,75, det är något man har täckt över. Varför skulle man täcka över en sån grej? Det är helt ologiskt om det var rätt person. Men däremot när Palme kom in till sjukhuset så var det, de kallade dem järngänget, det var ett lit, lit, litet litet äh, gäng som tog emot honom på Sabbatsbergs sjukhus som var lett av en av Lisbet Palmes nära släktingar. Och äh, de kallades järngänget för att de var ja, kanske ett järngäng disciplinerade, trogna och som, som kunde agera i en sån där situation. Och en av de sjuksköterskorna gjorde en intervju några år senare där hon sa att det var så konstigt för att Palme var så mycket större än vad jag trodde. Han var mycket större än vad, vad jag trodde i verkligheten. Och här har vi, det är ju inte någon jätteskillnad, men här har vi också när man tittar på, eh, på eh, obduktionsprotokollet och så vidare. Om du tittar på eh, de här, som Jovan Reiss, till exempel, hans, eh, hans namnteckning, tittar på j -t ser annorlunda ut på, i olika versioner. Du har också första bokstaven på Milan Valverius namn. är också annorlunda till vänster och till höger, fast det ska vara från exakt samma. Så man har ju varit igång och gjort saker här som är märkligt med det. Och sen har vi ju den här tjusiga rapporten här igen. Som... Hur är förhållandet mellan Ebbe Karlsson, Hans Holmér och Olof Palme? Palme vet fan, det hela, men när det gäller Holmer så var ju när Ebbe, det var hans älskade vän. Mm -hmm. Bägge två döda AIDS, så någon hade varit otrogen. Mm -hmm. Mm -hmm. Så det säger en del. Och när vi fick reda på att eh, det läckte ut att eh, Holmer hade dragit på sig AIDS, gissa om ni gick åt handsprit på roten. Så fort han hade rört någonting vet du, så var man, ju, var man ju där med handsprit. Du, vad säger du? du? säger att Hans Holmér, var han kontaminerad? Så jag. Både han och Ebbe dog Ja, yep. det är också någonting som jag har sagt under många år och som har blivit debatterat mycket. Men Hans mer också, han dog av en antiimmunsjukdom. sjukdom. Vad heter det? Anti... anti ja, det är anti mm. Ja, exakt. Men Hans Holmér och Ebbe Karlsson var också mer än vänner, precis som, som han säger här. Att de var älskare och vänner. De till och med under själva utredningen så flyttade, så lämnade Hans med sin fru och flyttade in hos Ebbe eh, under tiden, en stor del av den här tiden när allt det här pågick. Och jag, jag vill bara påpeka en gång, statskupp i slow motion, den här boken som jag har spenderat så så många år med att färdigställa. Den är extremt detaljerad och det är samlingen av så många olika människors eh, slit och släp och uppoffringar. Och till och med en del av det som står i de här böckerna har kostat människorna livet och deras karriär och deras eh, på alla sätt och vis. Så, ja, jag kan bara säga att allt som står i den står jag för 100%. Så hur, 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 vad var det som hände här egentligen? Som vi pratade om tidigare så gick det inte att... Först tror jag tanken var att de skulle iscensätta den här blåsningen själva, men då skulle det bli med sådana personer som om någon kom på det skulle kunna se sammanhanget, sambandet, plus också risken för utpressning. Om någon av de som var inblandade helt plötsligt bestämde sig för utpressning, då skulle det här kunna bli en mardröm, en ren mardröm. Alltså, för att hur ska man, om man har genomfört en sån här grej och plötsligt kommer någon från insidan och pressa dig på pengar eller pressa dig på vad som helst. Hur ska man kunna stoppa en sån grej? Så någon kom upp med idén, jag vet inte vems idén var, men att man skulle lämna det här mordkontraktet till en utomstående, ett mordkommando, ett utländskt mordkommando som man valde en, en överste som hette överste Craig Williamson. Han var sydamerikansk major tidigare. Det här var en man som gick under namnet The Super Spy, Superspionen. Han hade tidigare, <coughs> när, medan Palme levde och så, då hade han infiltrerat eh, ANC i Sydafrika och lyckats. Han var militär underrättelsetjänst och polis där nere. Men vad han lyckades med var att utge sig för och vara ett offer för apartheidregimen och fly till västvärlden. Jag tror han flydde till Belgien eller Holland först. Och Sverige då, och Palme som var en av de stora anc supporterna i världen, de, de skickade ner massor med pengar och så vidare, gick på den här minan och såg honom som en hjälte och tog honom till Sverige där han hyllades. Det var helt fantastiskt vad han hade, att han hade klarat sig, att han hade varit vit och stått upp för de svartas rättigheter och så vidare. Så han släpptes in innanför maktens, i maktens korridorer. Så han var, började bli väldigt, välbekant med Rosenbad, hela den här inre kärnan av socialdemokratin. Han till och med började skriva tal, han skrev tal åt Pierre Choury um, flera av de här av, av Palmes pojkar. Det finns till och med eventuella bevis på att han skrev ett tal som, som, som uh, Palm gjorde själv. Han var så långt upp där han hade infiltrerat sig in som en, en hjälte och där han be, blev behandlad som, en, om man ska säga en en eh, adopterad son nästan. Men det här gjorde samtidigt, han bodde på ett hotell som låg precis väg i väg med normands polisstation också, där han lärde känna Östling och de här andra. Och eh, Craig Williamson, det gick så pass långt att han, han eh, hade infiltrerat hela biståndsarbetet från Sverige till ANC så att pengarna som skickades från Sverige stoppades av hans kollegor nere i Sydafrika och togs in i, i Black Ops och eh, opla, olika operationer mot ANC. Pengar som skänktes från Sverige användes för att krossa ANC och han blev hyllad där nere som en hjälte alltså. Samtidigt också, han lärde känna Stockholm, han lärde känna stan, hur folk borde vara. Så han var den perfekta för en sån här uppgift. Så eh, kontraktet skickades ner till Craig Williamson, hur det, kom, hur det kom till honom var troligtvis via carl Gustav Östling som han hade träffat. Bland annat så var det en del mm. eh, baseballpoliser och högerextrema poliser som skickades ner via en internationell organisation som heter IPA, International Police Association, där de skickades ner på semesterresor till Sydafrika. där man, Vad det egentligen handlade om var att svenska legosoldater åkte hem på deras biljetter samtidigt som poliserna var nere i Sydafrika och fick vara del av och träna, de var del av att göra raid mot kåkstäder och hö höjdpunkten på den här semestern som de brukar ha den i var en tortyrafton med de här grabbarna. Alltså det, det är brutala, brutala kra krafter. Det var en gigantisk skandal om det här också i Dagens Nyheter under 90-talet någon gång. Där man pekar ut en del av de här poliserna, men bland annat Östling och Craig Williamson eh, verkar ha varit eh, eh, känt varandra. Och så, så kontraktet gick till honom. Han, nu, om, vi, om vi börjar dela upp det här nu, om vi kallar det här mordet för blåsningen. Okej, okay? blåsningen, det kontraktet ges till ett team riktiga mördare, riktiga yrkesmördare. Tanken är att de ska komma till Sverige de ska förbereda sig i Sydafrika, sen komma in till Sverige, samlas där, utrustas med vapen, lägenheter, proviant, allt som behövs under tiden de är i Sverige och kartlägger offret. För de måste tro att det är en, en riktig likvidering för att undvika den här risken för utpressning. Hänger du med i svängarna här? Lite grann ja. men du får så, gärna förklara ytterligare. Ja, mm -hmm. så, så i alla fall, kontraktet skickas ner, Craig Williamson tar emot och han får delbetalning också. Och vad han gör sen är att han samlar sitt team eh, på ett tortyrcenter som heter Daisy Farm. Det ligger ungefär 20 kilometer väster om Johannesburg. Det är nu, nu för tiden är det ett litet sött hotell. Det brukade vara ett tortyrcenter där man, de brukade eh, ta dit ANC-fångar eh, eh, och allt möjligt, tortera dem, eh, bränna upp dem skjuta ihjäl dem, alltså vad som helst på det här stället som gick under namnet Daisy Farm. Och det var bland annat en agent där nere som hette Dirk C. han som är till höger här, han har avslöjat vad som egentligen hände där nere, hur de satt och planerade Palmemordet under tre månader på den här farmen, precis som skolgrabbar i ett klassrum. Och Craig Williams då samlade på sig ett gäng av legosoldater, olika Uh, ja, mördare, torterare och så som ingick i hans team där, men från olika länder, olika bakgrunder så att man inte skulle kunna spåra dem till en grupp, vilket var viktigt. Det är alltid viktigt i sådana här operationer. Och en av dem, då, hans namn är Anthony White uh, från Rhodesia, som också är väldigt lik han som den här teckningen påvisade i, i Smala gränd. Och när han blev uppsökt, där han, uh, journalister, när, när hela det här Sydafrikaspåret exploderade, så var det journalister också från västvärlden som reste ner till Mozambik där han hade ett sågverk, en möbelaffär, och eh, konfronterade honom med det här och med teckningen här. Och då skrattade han och sa att fan, jag visste inte att jag var så där snygg, säger han. En annan, han till höger här, Peter Casselson, han var pilot, han var del i ett flertal olika moduppdrag engelsk pilot och eh, var också nära den här inre kärnan av de som eh, skickades till Sverige. Det var, fanns två uh, tyska agenter också, BOSS-agenter, BOSS var den sydafrikanska underrättelsetjänsten, men det var tyskar. En hette Franz Esser, han var uh, gangster och bilhandlare i, i Västtyskland, men samtidigt kopplad till uh, sydafrikansk uh, underrättelsetjänst. Han bland annat hade en bil, en, uh, en folkvagnsbuss, Winnebago, Winnebago, där det här teamet så småningom flög från Johannesburg med Luxair till Luxemburg, där han plockade upp dem i en sån här Winnebago och sen körde det här gänget upp via Danmark in i Sverige och sen upp till Stockholm där de höll sig ute i skogarna norr om Stockholm. Sen flyttades det här teamet runt, där man flyttade hela tiden att byta adresser fram och tillbaka så, så att inte grannar skulle börja lägga märke till någonting eller misstänka någonting. Så det, det blev hela tiden förflyttat. Och de som skötte om det här var folk från svenska Stay Behind, Arla Gryning bland annat. Så Frans är den. En annan som blev invald i det här var en, en norsk legosoldat som också var nära Craig Williamson, som har varit med i många olika operationer runt omkring i världen. Han, han hette Ole Christian Olstad. Uh, väldigt, väldigt brutal individ också, väldigt effektiv. Och han, kommer också, han var också del av uh, motteamet som var i Stockholm den här natten. Blåsningen, blåsningen. En annan, uh, hans namn var Heine Hyman, han var också västtysk. Uh, Västtysk, men sydafrikansk bossagent. Det är ju så här med de här underrättelsetjänsterna, de, de rekryterar ju folk från olika länder som sedan kan användas på olika sätt och vis. Och Heine Hymann var, han var bland annat farmchefssoldat, han hade varit del i olika eh, mordoperationer, bland annat i Paris där de hade ihjäl en kvinna där nere. Och en av de vittnesuppgifterna eh, från mordkvällen i Stockholm var att på andra sidan Dekorima-hörnet på andra sidan äh, äh, gatuhörnet, om man säger rakt över gatan. Sveavägen. Äh, mm -hmm. Ja, nära den här bankomaten där folk tog ut pengar och så. Där var det folk som såg att en ljusblå äh, folkvagn, Passat, stannade och släppte ut den här mannen. Den här mannen hade en ganska gäll röst och de sa att han pratade på något konstigt språk. De visste inte om det var... Det lät som Schweiz, tyska eller afrikan. Många som har observerat den här, eh, de här som pratar walkie-talkie och så vidare har haft svårt att säga vad det är för språk. Det är afrikan. Det är afrikan de har pratat. Han, den här, eh, det fanns ett vittne som hade sett den här mannen, som gjorde en teckning av honom sen Och den teckningen som har lagts in i bevismaterialet i Palmeutredningen och så vidare är teckningen till höger. Bilden till vänster hittade jag i körkortsregistret av Heine Hyman. Om man tittar, jag tycker att det är ganska snarlikt alltså. Om det, eh, nu är det ju inte porträttteckning av foto till vänster utan han har sett honom på gatan där. Heine Hyman också, var, han, han hade en, eh, en bilverkstad uppe i Björklinge, eh, norr om Uppsala där alla möjliga märkliga grejer för sig gick. Bland, bland annat med <kör> olika knarkleveranser, Porschebilar som kom och hämtade grejer, och där han också var ägare av en ljusblå, den här ljusblå folkvagnpassaten som sedan användes som en av flyktbilarna i, i det här mordet. Jag pratade med en, en av hans vänner som berättade att han efter mordet bara försvann över en natt, bara pum, borta. Och den här bilen, den här folkvagnpassaten som vi kommer tillbaka till sen, Heine Hyman hade lovat att sälja den till sin polare. Sen kom det här mordet emellan och bilen bara försvann. Boom. Så att eh, han, han fattade aldrig vad som hände med, med bilen eller med, med hans vän. Här. Han bara försvann. Och sen så hittade Expressen honom i USA där han höll sig gömd på en sån här, eh, vad ska man säga, ett eh, enskilt boende för före detta agenter. De har såna här used to bes, wannabe's. olika, du vet, eh, Olika ja, anläggningar för olika situationer. Exakt, ja. De ligger ofta nära golfklubbar och sånt här, så att de lever ett lyxliv. Men det är en sån här inmurad... A gated community en stads, liten stadsdel. Mm. Där de lever sitt lilla, sitt diskreta liv. Och sen kan de bli aktiverade om det så behövs till olika operationer. Där hittade Expressen honom och intervjuade honom. Och han, han höll på att försöka dribbla allt möjligt. Men samtidigt, han var jätte, jätte rädd och så Han var bland annat delaktig i mordet på Dulce i september, en ANC-ledamot i, i Paris, där Peter Castleton var också med, jag tror Bertil Vedin, som vi nämnde tidigare, var jag också ska. med Craig Williams som var med i, i det här mordet. Jag är lite osäker på Bertil Vedin. Men i alla fall, innan, innan det här också, så gick man ut och erbjöd det här mordet den här kontraktet till olika personer i Sverige. Bland annat så en, en kriminell individ som heter Kenneth Nailberg eh, gick ut och berättade att han hade blivit erbjuden en miljon för att mörda Palme. Och den som hade erbjudit honom det var Tommy Lindström från rikskriminalens Hans nära informatör och agent Milan Valverius hette han. Den här Milan Valverio som till vänster på kortet, där är han ihop med Tjeckiens president Václav Havel. De, de har de här konstiga kontakterna upp i maktens nätverk. Han i alla fall, efter att det här blev känt, att han hade eh, försökt eh, leja en mördare för att plocka, plocka Palme, så dör Milan Heidenreich Rice i en väldigt märklig bilolycka på en motorväg. En singelolycka där han bara dör i allt det så här igen, Tommy Lindström, så nära, i, i, alltså så nära någon som försöker värva en mördare till det här mordet. Man måste ju ställa sig frågan, vad är det som egentligen är på gång? Så vi har Stay Behind, det är eh, huvudkvarteret. Tanken var som sagt med Operation Blåsning, om man säger det här, att man har hyrt in ett riktigt team med mördare. Anledningen att man var tvungen att göra det var för att de som utförde det var tvungna att själva tro att de hade utfört ett mord. Att, att man inte kunde använda sina egna just för att den rädslan för eventuell utpressning eller exponering var så stort. Det här skulle ju bli en skandal av, på gigantiska nivåer. Så därför valde man att göra så här. Och tanken var då att man skulle ha Carl Lidbom, han han som är den svenska James Bonden, om man säger, som tog fram svenska polisens eh, tjänstevapen och så, vapenexpert, han skulle vara eh, spindeln i hela nätet. Och tanken var att man, plock, man flyger in det här eh, hit-teamet från, eh, från eh, Sydafrika. Och så kom eh, Ole Christian Olstad, den norska legosoldaten, han kom med tåg med en vän från Norge träffade upp Craig Williamson i, på en Kina-restaurang i Stockholm, fick pengar, förskottsbetalning för det hela och ingick i det. Olle Christian Olstad körde en av de andra flyktbilarna den här natten som var en, Volvo, en vit Volvo 242, som vi också kommer tillbaka till. I alla fall, tanken var att i sista ögonblicket, den dagen när de sa nu kör vi, då skulle Östling byta ut ammunitionen i de här vapnen som de hade levererat till det här motteamet så att det var lösplugg som skulle avfyras. Så att till och med han som skjuter Palme skulle tro att han faktiskt sköt Palme, men det skulle vara teatermord. <kör> det är runt allt det här där Anti Afsan och de här basebollpoliserna, där är en stor fråga, hur medvetna var de om att det var ett teatermord? Eftersom de jobbade utifrån den här scenariot, statsministern skjuten som en försvarsövning. Så eventuellt har de varit involverade i blåsningen. Men med många sådana här operationer så hålls folk väldigt, de vet bara sin lilla del om, mm. om en operation. De vet inte helheten, det är av yttersta vikt. Ni två, basis kallas sånt Ja, det kallas need to know basis. Exakt. Ja. Och det är för deras egen säkerhets skull också. Vet de för mycket så råkar de väldigt illa ut. Så de, folk ställer inte frågor i sådana i såna här lägen. Och flera av de här också som var bland de sydafrikanska agenterna kände inte varandra. De kände bara varandra under, med kodnamn och så. I alla fall tillbaks till Skandia och Stay Behind. Under tiden som som Stay Behind byggdes upp, så var William Colby, senare chef för CIA, han var i Stockholm, tillsammans med Sven Asplin, Tage Erlander, Bertil Kugelberg, kurt stefan Giesecke och Rainer Gelen, som var han som, nu blir det mycket detaljer här, men han smugglades mm. ut efter andra världskriget via Operation Paperclip till USA, bland en av 1600 eh, nazister och experter inom olika eh, områden, bland annat raketexperter och alla möjliga sådana, där Reinhard Gehlen var underrättelseexpert och han var del i att omforma vad som kallades OSS till att bli CIA. Den här var också, han var hjärnan bakom hela det här Stay Behind nätverk och uppbyggandet av det här. Så Palme var väldigt nära kärnan av eh, det som byggdes upp de, bland det här också, William Colby, nu vi pratar om Colby, han har, han har varit involverad i så mycket som har med död att göra, inklusive hans son som lever levererade ett par cowboy boots med en koppartråd i som var cancer eller som var förgiftad, som senare orsakade den cancer i stortån som Bob Marley så småningom dog av. I alla fall, planen var att man skulle styra den här operation Blåsningen från ett underjordiskt huvudkvarter där man hade full överblick över det och så att man kunde styra det utan att någon såg vad som egentligen var igång. Om jag har rätt så var stället man skötte det härifrån, det var sex våningar under Johannes brandstation som är upp för trapporna, de här berömda trapporna, sväng vänster, där har du en, en brandstation. Eh, om man går in i ingången till vänster på höger sida är en hiss som går ner. Just nu, jag vet inte om larmcentralen, eh, vad den nu heter, 113 eller jag vet inte vad heter den, 112? 112. Mm. 112. Mm. Jag vet inte om den ligger där nu, men tidigare, så efter mordet, så gjorde, det här var tidigare kungens bunker, eh, under andra världskriget. Det är, det är 618 kilometer tunnlar, ist under Stockholm, som är kopplat till stor del till militär verksamhet och Stay Behind och allt det här. Det är på planet under tunnelbanenivå. I alla fall den, den här bunken eh, kungens bunker, var precis i närheten. Det var kopplat till eh, Rosenbar, regeringsbyggnaden, slottet. Alla de här tunnlarna gick fram och tillbaka, också under, under Skandiahuset och eh, Bonjehuset och hela där har vi de här tunnlarna. I alla fall, där nere eh, på sjätte våningen är den här eh, lokalen där jag skulle vilja påstå att man, man ledde hela den här eh, mordoperationen. Det är där också där, eh, där det, det är en, en, eh, en eh, fotograf från DN, har jag för mig. Han, just kvällen vid tiden för mordet, så han har varit på restaurang, han hoppar in i sin bil och då hör han på polisradion så här, någon som säger Uh, hallå, hur är det? Hur är det där uppe? För jävligt kallt. Och sen statsministern skjuten. Bara det. Hallå, hur är det där uppe? För jävligt kallt. Statsministern skjuten. Det där det var någonting som, som var i media länge. Alltså, och jag, har all, jag funderar alltid på, det måste vara någon för, för nivåskillnad om man säger, hur är det där uppe? Då är du under dem och de är där uppe, för jävligt kallt. Det tyder också på att det kan vara en temperaturskillnad mellan de två som pratar. Att han som är där uppe har det kallt, han som är där nere har det inte. Annars om jag skulle säga till dig, Thomas, vi står bara bredvid varandra och jag säger, hur är det? För jävligt kallt. Det, det är liksom, det är någonting där. Och en dag så var jag, jag, jag spenderade ju tusentals timmar runt den här mordplatsen, och en dag så var jag där med en vän som jobbade för, han var elektriker och jobbade för militären, jag vet inte riktigt vad han hade för, för jobb i alla fall. Och så hade vi gått upp för de här trapporna och stod upp för, ovanför trapporna. Och då sa jag, då pekade jag ner bara så här på måfå, helt tankspel och bara sa, jag kan ge mig fan på att någonstans under här, att det var härifrån det, det leddes. Och då säger han, vet du vad du pekar på? Jag sa, jag har ingen aning. Och då började han förklara om den här. Och då sa han, vill du följa med och kolla? Jag sa, ja gärna. Så i alla fall, ja, vi åkte in i den här med hans lägg och så vidare, in i den här uh, hissen. Och ner till sjätte våningen där vi passerade olika våningar utan namn, utan någonting, namnskyltar eller någonting. Gud vet vad som finns på de våningarna. I alla fall kom ner där. Och eftersom jag följde med honom och det var hans kollegor där nere så tog de för givet att jag var en av dem. Så jag, jag fick hela tron där de pratade om det. Och allt med. Det här var ju efter när, men det var samtidigt på ett plan där jag bara kände, Åh jävlar alltså. För där hade du tv-skärmar och övervakning och hela rubbet där nere. Där du hade full koll på en sån här situation. Här har vi de här tunnlarna som är under hela city. Där, där en hel del av det här också försiggick. Det, det är många sådana här, man kommer på bakgator och så vidare. Så slutar liksom bara i en metallgrind. Som, som ser ut som ja, det är ett parkeringsgarage. Nej, det är det som går ner i de här tunnelverken. Och eh, det finns en del soldater jag har pratat med som har gjort sin värnplikt där nere, de kallas city soldiers, som berättar att det här tunnelsystemet, det är gigantiskt, alltså 618 kilometer tunna som går ända ut till Kungsängen, och jag vet inte hur långt söderut det får plats med, det är liksom eltåg och det är lastbilsvägar och allt möjligt, och det händer ju rakt under fötterna på oss när vi åker tunnelbana. I alla fall, nu har vi pratat om blåsningen, som alltså är ett iscensatt teatermord, men med ett riktigt mordkontrakt, med riktiga mördare som har flugits in via Luxair och sen transporterats upp i den här folkvagnsvännen till Sverige, kommit med tåg från, från Norge och samlats runt Stockholm här. i olika. De bodde på olika hotell, de bodde i olika lägenheter, de bodde ute på landet och där de försågs de med vapen eh, via de här baseballpoliserna. speciellt Carl G Östling, eh, G., Carl Gustav Östling här. Där också de fick proviant, de hela tiden så hölls de ifrån varandra, men via radiokontakt. Och bland annat så hade man eh, olika eh, sådana här hemliga meddelanden om när attentatet skulle hända. Och den, den som var the green light för att operationen nu kör vi var en lokal radiostation som skulle spela upp en, en teaterpjäs om... Eh, Gustav det var en Exakt, men, men de säger också att det, det handlar inte om Gustav III. Mm. Det handlar om någon annan, säger de och så skrattar de. Det är bland annat det är de här eh, basebollpoliserna som har spelat in den här. Men där är det där de pratar att det sitter en förrädare på tronen. Han måste dö, han måste dö eh, och så vidare. Det är inte Gustav III. Den, den skickades klockan tre på eftermiddagen den 28 februari. Och det var där, när man helt plötsligt ser hur en massa olika det kommer en konvoj med polisbilar och piketbussar som kör över Tranebergsbron som inte är identifierade, vem som körde dem. En del av de här bilarna som observeras i innerstan var inte i tjänst den här dagen. Radioapparaterna var inte utlösta och, sig och signerade för. Vem körde runt i dem? Men det var folk som var i de här eh, runt. Men i alla fall. Så hela tanken är alltså att blåsningen ska utföras av riktigt team, men att man i sista ögonblick, när det är dags, så när Östling lämnar ut vapnen så är de laddade med, med lös ammunition. Okej? Okay? Just för att de ska tro att det är ett riktigt mord. Ah, ingen innanför den här lilla, lilla kärnan får tro att det är någonting annat än ett riktigt mord. Annars så har, kan det få extrema konsekvenser. Så i alla fall, det är tanken. Och under tiden som det här teamet är på plats också i Stockholm så börjar de kartlägga hur Palme rör sig, eh, han Rosenbad, han, var han bor, ABF-huset, biografen Grand, allt möjligt. Så här. Palme är mycket väl medveten om att han är observerad, men han är ju medveten om varför de är där. Så han under tiden är i full gång med att planera för legenden Palme, genom att stoppa krutleveranser, genom att agera på alla möjliga sätt som bara var så helt så här, wow, vad har hänt? Hans sätt att agera där är det som sen skapar fullständig kaos. För att de som han tidigare har varit lojal mot, vi pratar de här stora familjerna, vi pratar Bilderberggruppen, vi pratar USA, vi George Bush, eh, enorma vapenaffärer, helt plötsligt så bara tvärvänder han och börjar agera som en galning. Han, och det är här också, där de här grupperna som runt Michael äh, McLeans pappa äh, tror jag bara säger, men herregud, han har blivit fullständigt galen. Han håller på att sälja ut Sverige här nu. Han, ville, äh, han var på väg för skulle, att skulle träffa Gorbatjov. De var livrädda att han skulle sälja Sverige till ryssen. Han, äh, han hade lagt fram förslag om att om Sverige blev invaderat så skulle svensk polis inte stå upp emot den här invasionsmakten utan bara mm. kapitulera och gå över till fiendemakten. Alltså sådana här grejer där militären bara, vad är det som händer? Vad är det som händer? Så Palmes bizarra beteende som ingen begrepp sig på ledde till en ny samling möten, panikmöten, i den här gången i Wiltshire i England. Wiltshire England är där Erik Pense bland annat har sitt, sitt sommarpalats, eller hade. Och där i alla fall hölls en serie möten där folk från Stay Behind, från NATO, det var olika affärsmän, högt upp som affärsmän, det var CIA, unrwa det var från Norge, det var från Belgien, det var från alla möjliga ställen, där de träffades i en serie äh, möten här top top secret, där man, man diskuterar vad ska vi göra, Liska, vad ska vi göra innan han gör någonting fullständigt galet. <hör> Bland annat här så, så via Sven ner så lyckades vi hitta två, två dokument, jag har inte alla dokument, men det här är en Cosmic top secret report. Cosmic Top Secret, jag, jag visade den för en MI6-agent, han höll på att slå kul när han såg att det var Cosmic Top Secret, för han säger det är på en nivå som det är så högt upp, alltså hur de här dokumenten har kommit ut, han fattade ingenting. Men i alla fall, det är det här dokumentet här som jag eh, visar här, där. En av sidorna, bara för att visa lite vad det handlar om i alla fall, var att eh, på sidan 2 så står det om den här händelsen. SOPS godkände, SOPS är ACC, samordningsorgan för Stay Behind-grupperna i Europa. Alltså det är hela Stay Behind vi pratar om. Det är enhälligt beslutat att SOPS ska sända två representanter inklusive itac co Det är en annan sån här attack, intelligens vad ska man säga, likvideringsgrupp. Intelligence Tactical Assessment Center vid nästa Yggdrasil-möte i januari 1986. Yggdrasil var namnet på uh, Erik Pences företag i Bofors, men också mordet gick under namnet Operation Yggdrasil, eller Operation Palm, nej Operation Tree, förlåt, som ska hållas i Wiltshire Country House, det är Erik Pences uh, hus där i Storbritannien. Stockholms representanter endast för inspektion identi identitetsnyckel är Värd P, PG, CN, Göran E, Mats L, CUV, PV och PS och Generalen. I alla fall, personer som skulle kunna avses i det här dokumentet, jag kan inte säga säkert, men PG skulle kunna vara PGNS, chefen för Säpo, för PG Vinge, som var väldigt delaktig i, i, i mycket, han är också tidigare Säbochef, eller PG Gyllenhammar som är bilderbergare. CN, Kurt Nicolin, bilderbergare. Göran I, ingen aning. Mats Lundberg är från Bofors. CUW, Carl-Ulrik Winberg skulle det kunna vara, som senare dog i en trafikolycka. Det är många runt Bofors där som har dött också. PV, Peter Wallenberg, PS, ingen aning. I alla fall, här är, äh, Och Erik det var en Pense's general ställe. också. Förlåt? Det var ju en general också, generalen. Ja, ja du har en, en öbe här i, i hela Just den här det. grejen okay. också. Som, mm -hmm. Ett frågetecken. Men det här är mm. bara de här svenska. Här är i alla fall är Erik Penzes ställe som jag tror har använts lite stil som en sån här stil du vet som man ser på James Bond-filmerna. Ett här det ligger i Wiltshire, det är exakt samma område, det ligger nära GM, eh, GCHQ, som är eh, brittiska underrättelsetjänstens huvudkvarter, som är en sån här futuristisk eh, så eh, byggnad. I alla fall, eh, Förenta Staternas företrädare, det är på den nivån vi pratar mm. här nu, om att förenade insatser från USA och Storbritannien och har resulterat i en hemlig har resulterat i en kopia på den hemliga dagsordningen för den svenska statsministerns resa till Moskva våren 86, vilket bekräftar de misstänker de tidigare i år framfört av Storbritanniens representant angående hotet mot norra NATO-flanken. Det var den han ville göra kärnvapenfri. Den nuvarande situationen gör det nödvändigt att Operation Tree genomförs framgångsrikt. Operation Tree är mordet på Palme. Palme det var, det var George Bush Seniors team som, som nämnde namngolven till Operation Tree. För att på engelska när folk säger Olof Palme, då säger de Olof Palm. De glömmer ett på slutet och därför så fick den också namnet Olof Palm. eller Operation Tree. De har också, eh, projek projektledningen är lokal. Om man läser här, vad det är nu för team man har plockat in. Tekniker, det betyder yrkesmördare har tillför, tillförts utifrån. Um, SOPS kräver att det säkerställs information om detaljerna till deltagarna parter, endast involverar det absolut nödvändiga för deras deltagare a need to know basis, hela tiden. Mm. Mm -hmm. Och att kopplingen mellan Yggdrasil och den här tack, den här stay behind gruppen får absolut inte vara känd av någon. Den är inte godkänd av de här medlemsstaternas regeringar att det får inte finnas några som helst kopplingar till det här. Och sen är också att USAs representant menade den svenska statsministers roll i den indiska vapenaffären och hans tvivelaktiga roll i Iran-konflikten var ytterst alarmerande. Storbritanniens representant höll med. Att det här, han, var, han såg som galen och att det måste stoppas här. Det var också så här att Uh, Palme gjorde en deal med Rajiv Gandhi också, där det, där det gällde uh, 235 kilo uran, har jag för mig, uh, som skulle kunna användas till uh, atomvapen. Där han var del i att få, jag tror att han var gång och förberedde och roffade åt sig själv för att kunna finansiera sin framtid själv i den del av den här uh, vapendelen. Och det här kom till NATOs och Stay Behinds kännedom och börjar bli en jättegrej alltså. Okej, så när Palme började uppföra sig så här fullständigt opolitiskt så skickade det chockvågor över hela världen. Och en av dem som har legat bakom väldigt mycket hemskheter i världen är George Bush Senior som var delaktig i Kennedy-mordet. Han har varit delaktig i många, många av de här hemska grejerna under modern tid. Och bland annat också den så kallade Iran-kontraskandalen, där man skickade vapen från amerikanska armén ner till kontras i Nicaragua och El Salvador, Honduras, där man utförde folkmord mot att man skickade vapen ner och sen så importerade man kokain som sen skapade hela den här eh, drog... Eh, alltså epidemikatastrofen i USA. Den, en av huvudpersonerna bakom det där var George Bush Senior. Och han var omgiven av folk som Oliver North, som är den här berömda officeren som står upp och avlägger ed att vi har absolut inte gjort någonting fel. Absolut intressant. Vad de gjorde var att de skapade these, vad, det, vad som kallas The Enterprise, där de gjorde en hel industri av hur att få drogimporten in i USA och hur att slå ut alla de andra eh, drogkartellerna där nere och göra det till en enda stor operation. En vän till mig som heter Chip Tatum, som är eh, mannen på bilden här, var en av piloterna i Iran-Kontas eh, skandalen när det avslöjades. Han var också George Bush, eh, George Bush Seniors privata eh, lönnmördare och var delaktig i 14 olika mord. Han i alla fall var med eh, runt hela Palmemordet och så vidare på den här tiden. Och han berättade att Oliver North, eh, som vi ser här, han eh, bland annat skulle, eh, Palme hade, hade gått med på att han skulle skriva under några av de här slutanvändarintygen eh, för vissa missiler som skulle användas på olika sätt och vis. Och helt plötsligt när, när Palme tvärvänder och börjar agera annorlunda så blir det väldigt många som blir asförbannade, inklusive George Bush senior som säger vad i helvete är det som händer med den här svensken? Så han skickar Oliver Noss till Stockholm för att träffa, eh, träffa Palme. Och eh, jag spelade in intervjun jag gjorde med, med Chip här, så... Okay. Would you mind telling us about what do you know about the Olaf Palmer assassination, of the Swedish prime minister? During the Iran-Contra years, um, <clears throat> if, if many of you even remember that, some of you probably weren't even born then, <clears throat> there, there, were, there was an issue at getting uh, arms moved uh, quietly. Uh, because the United States couldn't supply offensive weapons or arms into the Nicaraguan Contras. Uh, in, in the early 80s, uh, after we formed the Contra regime uh, out of the old Samosan uh, terrorists, the Congress voted on a thing called the Bolin Act, which said the United States government cannot actively work to overthrow the Nicaraguan government so the only thing we could do was work in humanitarian the humanitarian realm uh, and in that realm we couldn't supply them with weapons so what we needed to do all of all of your military grade weapons have to have what's called an end user certificates and those are supplied normally by other countries uh, Say um, Israel has, you know, every country has end user certificates. They could say, these are our weapons, we were the end user, and we're authorizing those to be shipped to such and such country or this group. Um, North uh, had gotten wind that Palmy, the Olaf Palmy, Sweden, uh, because Bofors was out there and, and, and weapons were coming out of there, uh, that we could get end user certificates from, signed by, uh, Sweden um, when North took his trip over and, and asked uh, for that to be done he was turned down and uh, the word is Palmy told him not only no but I'm going to turn you into the international courts for this all of you all of you and he was very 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 tough with it um, and so that left uh, you know North was kind of a loose cannon in that it left uh, left Bush with no choice other than than to order the uh, neutralization. Of Olaf Palme. Um, he couldn't have he couldn't allow that? those to go forward. And, and how we do those neutralizations now, the CIA doesn't walk in and, and do it, usually. Uh, when, when we work against foreign governments like that, if it's if it's a big person, if, if it's a, a political figure, we'll acquiesce, we'll hire in our, our guns uh, to do that. We'll uh, We have assets, they're called wandering assets around the world. And those wandering assets would be hired and paid well to go in and take care of the... Så, so, här har det här vi direkt... Är det, det här är ju fruktansvärt, Ole. Ja. Så i alla fall, Oliver North åker över till Palme, som tidigare har varit eh, lojal och trogen och vill eh, försöka få honom att skriva under de här slutanvändarintygen så att de kan eh, få de här vapnen. Och Palme har tvärvänt och helt plötsligt säger, dra åt helvete, jag, jag kommer sätta dit inte bara dig utan hela bunten. Och indirekt så säger han George Bush senior också. Det här är en man också som kanske närmar sig slutet på sitt liv som han trodde att i de lägena så kan ju folk bli väldigt modiga och dumdristiga och allt möjligt. Så han ber Oliver Noss dra åt helvete och Oliver Noss åker hem helt chockad. George Bush blir asförbannad. Han är med på de här, runt de här NATO-mötena också. Och i samband med det här också så börjar man en, en rensning av... För de började bör få väldiga problem runt det här Iran-kontraskandalen, att den höll på att explodera. Så Barry Seal som är... Eh, personen här uppe på bilden till vänster, den här lite eh, halvtjocka personen, han var en extremt duktig pilot som var den som byggde upp hela verksamheten runt the so-called Enterprise. Det är han som Tom Cruise spelar i en film här nu från förra året där han beskriver alltihop. Det är Barry Seal. Barry Seal blir mördad januari 1986. Palme blir mördad februari 1986. Sen har vi flera andra, Ove Barschel i Västtyskland och andra personer som var kopplade till den här nätverket, inklusive krigsmateriel, Karl Fredrik Algenon, du hade flera människor runt på forsk. Mm. Får, olika... får jag bara ställa en fråga? Det dyker upp så mycket i mitt huvud när det gäller, gäller det som du pratar om. För det, det är så mycket som vanligt folk inte förstår. Och jag tänkte vi skulle, jag tänkte jag skulle ställa en fråga här, Oliver North, när var det han var i Sverige och skulle prata med Olof Palme? Och sen har jag en fråga till bara. Det här så vitt jag vet är det tidig januari 1986. Okej, okay, och då dör eh, han samtidigt också i januari. Eh, Okej. Okay. Men det är Barry som, Barry dör, Oliver North gör det inte. Nej, nej, vet, Oliver North lever fortfarande så vitt jag vet. Jag tänker här på januari 1986, det är två, kanske två och en halv månad innan Olof Palme... Är det två månader innan? Nej, en och en halv månad. En en och halv månad, Då kommer min nästa fråga, Okej, okay, det här händer i, i, i januari, mitten på januari 1986. Uh, Slutanvändarintyget, jag tänker lite högt. Olof Palme eller någon i hans omkrets skulle alltså skriva på ett slutanvändarintyg för vapen i så fall, som har levererats till Sverige. Han, tanken var att han bara skulle skriva på att Sverige har fått de här och då kringgår man alla regler internationellt för att sälja till länder som inte är eh, korrekta, så att säga. Och Det innebär också att slutanvändarintyget det är bara ett dokument, det här bevisar inte att vapnen har hamnat, eller det man köper från USA till exempel, att det har hamnat i Sverige, utan man kan skriva på vad som helst och sen är det klart och så går vapnen kanske från Israel eller Sydafrika till Nicaragua. Är det så det var tänkt? Palme skulle skriva ja. på någonting som inte levererar till Sverige? Nej, det var inte meningen att det skulle levereras till Sverige, utan från Sverige. Från att Sverige, Sverige skulle säga att det kom från dem istället för att det kom från någon annanstans. Det, jag har ett helt kapitel om ja, ja, ja. Boforshärvan i Jag tänker på också. tittarna, så att de förstår. Ja. Ja. Mm. Okej. Okay. Det, här, det, här det här är inte för nybörjare, alltså. Det är nej, komplett. nej, nej, absolut inte. Jag kan förstå processerna, absolut. Mm. I alla fall, det här, nu, nu börjar, om vi säger NATO-teamet, vi har operation Blåsning, nu har vi ett NATO-team också som har beslutat sig för att, att den här Palme måste stoppas, precis som det står i de här Cosmic Top Secret-dokumenten, att han måste stoppas här. Och de benämner det då Operation Tree, det är mordet på Olof Palme. Så NATO utser ett team som ska åka till Sverige och likvidera Olof Palme. Man använder sig bland annat en en uh, amerikansk yrkesmördare som heter Michael Vernon Townley som var väldigt nära dem, det teamet som mördade uh, JFK. Han är också den som han mördade Robert Smith, en politiker i Sydafrika. Han var del i att spränga Orlando Letier i Washington D.C. Uh, i en bilbomb. Uh, General Pratt i Chile, det var han som mördade Pablo Neruda eh, i, Chile, eh, i Chile också. Så Nobel, eh, en poet som fick Nobelpriset i poesi. En, en högt stående yrkesmördare. Han var med. Här har vi Robert Smith, här har vi Pablo Neruda. Orlando Letier i Washington och Robin, Robin Muffin som också blev mördad i samma. Det här är en man som har använts internationellt i många olika eh, operationer och som faktiskt hade samma controller, David Atlee Phillips som Lee Oswald. Det, det är så mycket av de här stora händelserna som är kopplade ihop och James Files som var han som sköt eh, det sista huvudskottet mot eh, Kennedy. Flera av de här människorna som var, var delaktiga i mordet 63 fanns på plats i Stockholm 1986, 23 år senare. Samma individer, samma setup, samma George Bush i bakgrunden också. Här har vi eh, den här bomben som man sprängde om i, i luften. Om vi går till, här är Dili Plaza där Kennedy sköts. Där är bland annat det två, man kallar The Umbrella Man, som har varit en, ett stort mysterium under alla år, som står och med ett, ett paraply eh, sekunderna innan skotten smäller. Och sen är det en person som står framför honom, eh, en kuban som ställer sig ut och börjar vinka så att nästan stoppar limousinen så att den inte kan köra förbi. Den, han som står och viftar, hans namn var Filipe Vidal Santiago. Filipe Vidal Santiago dök upp 1985 i Stockholm och försökte värva... Eh, eh, men gud, kom igen nu. von Ivan von, von Birken, Ivan, ja. Just det. Ja. Ivan von Birchen. Yes. Att... Mm. Han försökte uh, ge uh, mordkontraktet till Ivan von Birschen, som sen uppsökte polisen och sa, det här är på gång, det är, du vet, ni, måste, ni måste stoppa det. Han gick in och varnade om det här mordet innan. Men det var Filipe Vidal Santiago, samma som ingick i JFK-mordet. Jag bara påvisar de här mm. kopplingarna som är mellan många av de här stora morden. Alltså, det är samma team som åker runt. En annan också som skickades till Stockholm var han kallades terrorfursten, Stefano de la Chiai. En, eh, det är en man som har varit, eh, vad ska man säga, han, han utbildade hundratals terrorister inom Stay Behind. Att han var bakom bombningen av tågstationen i Bologna. Han var bakom massor med olika mord. Alltså, han var också på plats i Stockholm den här natten. Och har erkänt delaktighet. Han berättade för sin advokat att han var delaktig i, i mordet på Palme. Och när advokaten sen läckte det här till utredningen i Sverige så helt plötsligt så dör den här advokaten helt plötsligt och Stefano Delecay har aldrig sen, eh, han, han har vägrat att svara på några frågor. Så två andra yrkesmördare som också var på plats i... i, i Uh, Stockholm, just den här natten var Roberto Tiemi som jobbade för CIA, men nere i, i uh, uh, Argentina och Chile och en annan man som jag inte har lyckats få, få bild på som heter Julio Isquierdo. De två var också på plats och blev observerade av exil, uh, alltså chilenare i Stockholm som helt plötsligt ser helvete. Det är de, här. de var ju livrädda för dem, så de rapporterade också att de var på plats. Så det här är NATO-teamet med eventuellt min vän Chip Tatum också. Jag är rädd för att han ingick i den här gruppen också, för att han var just på den tiden George Bushs toppman vad gäller det också och en grym skytt, grym eh, pilot och hela det. Så, vad som händer är när det här NATO-teamet kommer in och ska börja äh, kartlägga Olof Palmes sätt att röra sig, all, så upptäcker de helt plötsligt att herregud, det är ju redan ett team på plats. De observerar de sydafrikanska agenterna och här som redan är där. Så de rapporterar tillbaka till NATO, om vi säger NATO-huvudkvarteret, och säger det är helt otroligt, det är redan några som är här för att göra det här jobbet. Varpå man beslutar, okej, okay, gör så här. Lägg er som stealth, att ni ligger liksom och bara skuggar det andra teamet. Se till att jobbet blir gjort och se till att sabotera det så att allting kommer riktas åt helvete illa och aldrig kunna spåras tillbaka till oss. Men var på plats och se till att jobbet blir ordentligt utfört. Det är nu det börjar bli lite komplicerat, Thomas här, för att det är två olika team som är på plats samtidigt i Stockholm. Eh, under senare delen av januari och eh, februari. Där. Det är därför det börjar bli jätteknepigt att se vem som är vem i det här. Eh, hänger du med ungefär hur jag menar? Ja, på ungefär, ja. absolut. Yep. Okej. Okay. Mm. Så man, man valde då, nu är vi på blåsningen, där man hade full kontroll över mordet. Man valde en dag där Stockholm skulle vara tomt mer eller mindre. Sportlovsveckan är den perfekta dagen. Det är mörkt, det är kallt, regering, kungahuset, alla är ute och åker skidor, det är sportlov hit, det är sportlov dit, hela den här biten. Det är den perfekta dagen att slå till. Om man valde den 28 februari om numerologi och sånt vet jag inte. Men många gånger så, när det är stora politiska mord eller stora händelser så, så blir det alltid på en fredag eftermiddag eller fredag kväll. Anledningen till eller innan dess också, just den här kvällen när Palme mördas, så är det någon som tar sig in på skattemyndigheterna och raderar den så kallade Harvard-ärendet. Det var en skandal som höll på att eh, mm. explodera i ansiktet på Olof Palme under den, den sista månaden av hans liv. Det var en jätte, det jättestor stämmer. grej. Som faktiskt den som släppte bomben var ingen mindre än, än Jan Geo I alla fall. Det handlade om att hans son hade varit på Harvard. Olof Palme hade varit och hållit föredrag på Harvard utan att få betalt. Men däremot så fick Joakim Palme, hans äldsta son, eh, tillgång som elev på Harvard. Och då, då sågs det som att det där är skattefusk här. För att, ja, det där är istället. och nyvändigtagande ja, muta. Men, mm. men klockans, jag tror att det var runt sex tiden på mordkvällen, så är det någon som loggar in på datorerna på Skatteverket och radera det här ärendet timmar innan. Det är del av den här, du vet att man, man utrota alla spår som skulle kunna läcka till en skandal som skulle förstöra legenden Palme. Man, det raderades överallt de här sakerna. Också under tiden den här kvällen så observeras det helikoptrar lite överallt eh, på olika ställen i Sverige. Det är också standard när man utför sådana här oper operationer, för att man vet aldrig om någonting går snett, det kan bli upplopp, det kan bli alla möjliga grejer. Så därför så har du en militär närvaro, ofta i luften, som är på standby som ligger och cirklar runt olika centrala, eh, som centrala Stockholm, Göteborg, där det skulle kunna uppstå problem. Det observerades också den här natten. Du hade också, vid tiden förmodet så var det en stor eh, industribrand ute i, eh, vad heter det nu, en av förorterna utanför Stockholm, som gjorde att de pressfotograferna som var i Stockholm vid tiden förmodet, kallades ut dit istället. Så nästan ingen var på plats i Stockholm heller, de var där ute och försökte stoppa, eller fota den här branden som var där ute. Jag tror att det var en avlödningsmanöver som är standard i sådana här operationer också. Någonting boom, smäller där borta, alla tittar åt det hållet, samtidigt som man utför den riktiga operationen på ett annat. Samtidigt också så förberedde man olika villospår som pekade åt olika håll. Och den här kvällen så var det någon som hade satt ett mordhot mot Olof Palme i dörren till Sveriges Radio. Så när, när Uh, Ulf, uh, uh, gud vad hette han, nu har jag glömt han inte alls, Ulf. Kenneth, uh, han som var uh, radioreporter den här natten och uh, gick ut om mordet. Fin, fin, Nej, jag, inte, jag kommer När han kommer till jobbet, när han har blivit uppringd hemma och säger du måste in, du måste in, du måste in och, och rapportera ut det här. Kent Finell tror jag. Nej, det var det inte. Han, då sitter det ett mordhot i dörren till entrén som är del i och också börja peka. Direkt efter mordet så är det massor med olika villospår som pekar åt alla möjliga terroristgrupper och klass. Christian Klar och kommando det här och allt med, som bara pekar så här, vilket också är standard i sådana här operationer, för att man vill inte att någon ska titta på själva händelsen i sig. Också att man gör, att man utför de här grejerna, det är, vi är i samma situation nu, om det händer någonting i Sverige, för det är ju ganska spänt läge här, så skulle jag vilja påstå att det kommer hända en fredag eftermiddag eller fredag kväll. Det är en, det var Kennedy-mordet, det var Palmemordet, det är många andra av de här. Där när folk vet om att det ska hända så är man igång på, på finansmarknaden och börsen och förbereder i hemlighet för att det blir gigantiska vinster om man vet en sån här historisk händelse. Då kan man göra enorma kap. Och mordet på Kennedy var, jag tror, det största någonsin på börsen. Och Palmemordet var det, nästan en av de absolut största någonsin. Där speciellt Erik Penser gjorde ett gigantiskt kap på grund av modet. Men det man ser är att allting är som vanligt, allt är som vanligt. Och så precis innan det händer så kommer alla de här, du vet, där folk satsar pengar, eller stop option och allt vad det heter. Och sen boom, skotten smäller. Och sen, eftersom det är fredag, så stänger man börsen av hänsyn till den sörjande familjen eller ner och flaggan på halv Det har absolut inte med det att göra. Det, det man gör är att man har söndag, man fredag kväll, lördag och söndag på sig och raderar alla spår. Och sen när man öppnar igen på måndagen, ibland är det stängt måndag också för att man sörjer så mycket, inte. Så när man sen öppnar börsen igen, då har man lyckats förhoppningsvis och radera så mycket som möjligt av de här grejerna som skulle kunna spåras tillbaka. Men det skulle jag vilja påstå är anledningen att de här sakerna händer på fredagar. I alla fall när skotten har smält, jag hoppas att det inte blir för förvirrat i alla fall. Det här är Sigge Cedergren, va? Det är Sigge Cedergren, ja. Nu är vi tillbaka på modplatsen här. Jag kanske har kommit lite i fel ordning. Ta i den ordning du... Tycker är rätt. Ja, jag kan bara säga om Sigge Sedegen. han var ju med tidigt här, men som vittne, han kom precis efter att skotten small. På den tiden så var Luntmakargatan enkelriktad åt andra hållet, så att man fick inte svänga ner, ner i nedförsbacken här. Nu har de vänt på det. Men i alla fall, eh, han kom, han var på väg hem från, från spelklubben eh, Oxen. Oxen. Mm. Han, han hade en polare med sig, Roger, i sin gamla Saab. Och kommer, han bodde lite längre bort, så han tänkte, jag tar en liten genväg här. Så han tänkte köra mot enkelriktat ner i backen och komma förbi. När han kör ner det, då har vi den här vita Volvon 242 som jag pratade om förut, mm. med Olle Christian Olstad, eventuellt med någon mer också i bilen, som står parkerad. Och när han börjar köra ner mot enkelriktat, då kör den här Volvon ut och blockerar honom. Så han säger, oj, wow, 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 sorry, sorry, jag vet, jag vet, jag, jag kör mot enkelrita. Han backar, kör runt hörnet och väntar på att Volvon ska köra ut, vilket den inte gör. Så då kör han ner igen och då gör Volvon exakt samma en gång till och blockerar honom. Och han tänker, men det var då fan, vad är det frågan om? Lägger i backen och börjar backa och då hör han, boom, boom. Och så säger han till sin polare att gud, det är precis som Villa västen, Backar runt hörnet, Volvon kör ut, samtidigt så springer skytten över vägen där ner, så att när, när Sigge sen åker ner, då har, då har skytten redan sprungit över. Sigge har inte en aning om vad som har hänt där. Men det är också Sigge som observerar någon som springer bort ifrån platsen som har en frisyr som påminner om Ted Gärdestads. Det var det här som startade ryktet om Ted Gärdestad som inte ens var i Sverige. Jag tror han var i Grekland vid tidigt mål. Ja, han var, Och det här som var del mm. Ja, det var fruktansvärt vad som mm. hände runt honom. I alla fall. Så vi kommer i alla fall till den här dagen när allt är på gång. Eh, Operation Blåsning är på plats, den har blivit aktiverad med den här eh, teaterföreställningen. De har, de har legat på de här olika De är hört in, okej, okay, green light, green light, nu åker vi. Storstock, eller Stockholms centrum började fyllas med sådana här olika anonyma polisbilar som bara stå med släckta ljus, piketbussar. Ingen vet än idag vem som var i, de här, i flera av de här olika. De kom in över Tranebergsbron där de blev observerat, en lång eh, karavan av polisbilar på väg in. Och runt motplatsen där så var de här utplacerade på, också på bakgator och så. I alla fall. Så operation blåsning är på g. Motteamet eh, tar sig på plats, det här sydafrikanska eh, teamet också, för att just den här kvällen när han gick på bio var den perfekta tiden för att planera en sån här grej. För då vet man att mordoffret är still. Du har en och en halv timme på dig att placera allting på rätt plats för att du vet att den personen sitter där inne. Det är därför man placerar den så kallade grannmannen utanför entrén, bara för att vara säker på att han inte kommer ut. Det är där Leif Tell står först och det är där han sen blir avbytt av en man som gick under kodnamn Abdul kassem som är den som senare avlossar skottet och som är den också som är väldigt lik Christer Pettersson, vi kommer tillbaka till det. I alla fall. Så medan paret Palme är där inne, de är medvetna om att mordet håller på att färdigställas eller mordoperationen utanför de sitter. Men Palme är jätteglad att äntligen komma. Han var på gott humör, de satt och åt godis. Han, jag tror att han kände en lättnad att äntligen så, så kommer det här att förlösa sig. Ja, ikväll så kommer jag flyga iväg och allting blir bra. Så i alla fall, han ringer de här olika bilderbärgarna, säger hej då och nu kör vi. Han träffar Björn Rosengren i, i eh, en annan bild. där här ger tummen upp. Allt det, eh, är som det ska vara. Och i alla fall, under tiden då så ser man hur runt biografen Grand, på parallellgator, så börjar det dyka upp eh, walkie talkie men Du har alternativa skyttar. Du har ett flertal, du har tre olika flyktbilar som åker runt också. Du har polispiketer mm. som är där också för att stoppa någon. Du vet om någon hjältemodig stil som Lars Jeppsson, om han helt plötsligt hade börjat galoppera efter skytten och hoppat på honom, då hade de funnits där för att stoppa sådana där grejer. För att det får inte gå snett, det får inte gå fel. Samtidigt har du då NATO-teamet som ligger som en skugga och har följt hela allt och också infiltrerat enligt den här sydafrikanska agenten Dilkotie, så hade de lyckats infiltrera det här teamet och var nere i den här bunkern under Johannes där sydafrikanska översten Craig Williamson ledde hela operationen där nerifrån. Han övernattade den här natten i IPA, den här International Police Associations övernattningslägenhet som ligger på Wallingatan och sen så flög han ut och blev observerad på planet Stockholm-Göteborg och sen i Göteborg var det en passagerare som såg att han släpptes in av uniformerad personal ut via en sidodörr äh, sido, äh, äh, i alla fall. Också Eugen de Kock som var hans chef verkar ha varit på plats också. Han blev observerad av äh, en svensk äh, som bodde... Det var, han bodde på ett hotell precis bredvid där, där äh, Palme bodde i Gamla stan. Där i alla fall. Västerlånggatan. Västerlånggatan, ja. Och... Äh, ja. Mm. Så jag de Kock var på plats och, och eh, Craig Williamson, de här olika, Anthony White, Peter Castleton var där, Rian Stander är en annan. Det är flera av dem som, som jag identifierat som walkie-talkie-män runt som följde efter dem. Allt det här blev också eh, organiserat, verkade som, av Vänta, jag kommer tillbaka till det. Det är, en, det är en för lång historia just nu. Men i alla fall, så du har det teamet som är igång, som är helt fokuserad på Palme, inte en tanke på att titta bakåt och tanke på att de skulle kunna vara observerade, också för att de, de visste att de hade blivit lovade också, full fri alltså att aldrig, det är standard i de här stora operationerna, att de, de, kommer all, de har liksom frikort för vad de än gör sen i livet nästan, eftersom man vet om någon åker in och börjar prata, då helt plötsligt kan det här eskalera, så därför så ser man till att de här personerna aldrig sätts dit eller likvideras direkt efter de här eh, morden. Så i alla fall. Så de, de rörde sig ganska fritt och var inte rädda för att bli observerade. Det ser man också på baseballpoliserna. de står helt öppet runt det här. Så i alla fall, när eh, tanken är då att han ska skjutas utanför Staby Heinz huvudkvarter där man har full kontroll över området. Du har full kontroll över entrédörrarna in i byggnaden. Du har kontroll ner till tunnelsystemet. Du parkeringsgaraget på baksidan. Där det sen är meningen att han ska transporteras ut till Bromma flygplats. I en röd eskort troligtvis. En fordrad röd eskort. Men, men, men. Som med alla sådana här operationer så är det alltid någonting som går snett. Och det är det här som jag kallar att Gud har humor. Alltså. Det är alltid någonting, och det kan du fråga Black Ops och CIA och alla, de säger det är alltid någonting som man inte har räknat med som går snett. Och just i den här operationen så var ju Carl G. Östling, han var spindeln i nätet. Det var han som skulle ge green light och det var han som skulle se till att ammunitionen byttes ut. Så att det var lösa ammunition. inte skarp ammunition. Och just den här dagen så får han akut blindtarmsinflammation. Så Östling tas in akut eh, på operationsbordet. Han, han opereras. Han, han vaknar upp och eh, du vet, han är knappt ihopsydd och vaknar mm. upp i narkosen och bara Vad är, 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 är det? Vad är klockan? Vad är För han vet, herregud alltså. Det är nu, det är nu. Så han lämnar sjukhuset mot läkarnas inrådan, helt nyopererad, blödande, och försöker ta sig tid för att komma till motplatsen. för att, kunna, för att hinna byta ut de här, den här ammunitionen, vilket han misslyckas med. Han kommer för sent. Men det är, det är på grund av att han är nyopererad, för det är han som tar hand om vapnet sen. när han springer ner för David Bagares gata på höger sida av vägen, till sin lägenhet lite längre fram där hans företag, strateg, protektor är. Det är därför de säger han sprang, det såg ut som att han hade ont. Ja, han var nyopererad. Det fanns också en spya ovanför trappan där uppe där eh, baseballpolisen eh, Claes Djurfält säger att han svepte en Coca-Cola och sen när han började springa så började han må dåligt. Så när han kom upp för trapporna så ställde han och kräktes. Nej, det var Carl Gustav Östling som stod upp och kräktes på grund av att han hade så ont. Och den här handledsväskan som han försökte stoppa ner någonting i är svenska polisens blåa eh, handledsväska just för tjänstevapnet. I alla fall. Så Carl Gustav Östling har fullständig panik in till eh, stan för att försöka eh, för att försöka stoppa det här. En, en person som satt i en av de första kommissionerna, nu har jag tyvärr glömt hans namn, mm. han påstod väldigt tidigt att Palme sköts från, med en fin kula framifrån. Och det, här, det har varit många rykten, många teorier om att han sköts med en startpistol, att det var ett finkalibrigt vapen, att han inte blev skjuten bakifrån, att det var Lisbet som sköt honom, att det var allt möjligt. Men det som egentligen hände var att han blev skjuten från två olika håll. För att vad som hände... Går det för snabbt, Thomas? Säg Nej, jag, det är det bara, jag är bara tyst för att jag är intresserad. Det här är okay. ofantligt intressant, Ole, så att jag är tyst för en gångs skull. Mm. Okej, okay, så so, om jag backar lite här. Yeah. Om vi backar lite. Jag, jag ber om ursäkt om presentationen är, är lite, jag hann inte göra ordentligt färdigt. I alla fall, tanken är att Palme ska bytas ut mot en dubbel, dubbelgångare utanför Skandiahuset. Så att den som går sista biten, både han och Lisbet, blir utbytta går fram till mordplatsen där man utför ett teatermord. Jag tror att de var helt, de här som körde den rollen, var helt insatta i att det var en filminspelning eller en säkerhetsövning, inte ett riktigt mord i alla fall. I alla fall, Tanken är, det är det här också som gör att det så kallade mötescenariot, den här tiden som inte stämmer, för att man har mätt tiden från när det var en, en man som mötte ett Palme på Skandehusets sida, Nikola Fautsi, han var på väg hem. Han möter paret när de har korsat över gatan. Och den tiden, från han fortsatte att gå hela tiden, från att han mötte dem tills att han hörde skotten. Vi mätte upp den distansen som han han gå, och Lisbeth säger att de gick hela tiden därifrån tills att skottens man. Men hade de också gått, då hade de varit uppe på Kungsgatan. Så den tiden stämmer det stämmer liksom inte vad, vad Lisbeth säger. Och det är här där det här scenariot, Vad hände som gjorde att det blev den här fördröjningen? Man har också eh, satt vissa vittnen, säger att det såg ut som de stod och pratade med varandra. En har också sagt att det var som ett sällskap. En annan har sagt att Palme gick ut, på, ut i gatan på utsidan av en annonspelare och sen upp igen innan mordet. Den här entrén till Skandiahuset som de nu har tagit bort och flyttat, mm. det är där, där bytet skulle ske, om du frågar mig. Du hade en trekantig annonspelare som, är, som var helt perfekt. Den stod ut över kanten av trottoaren. En trekantig gör att du kan inte se alla tre sidor samtidigt, vilket säger att du kan ha två personer stå och vänta. Det är mörkt, det är nästan inget folk ute. Det kommer två, du byter, två går vidare, det är inte samma. De här två som, som kom, den riktiga Palme och Lisbet, tas in genom äh, entrédörren, eventuellt av Stig Engström. Det är eventuellt hans roll där, jag vet inte. Men han jobbade för Stay Behind, det är jag ganska övertygad om. Men jag tror att det var Ebbe Karlsson som mötte upp där och ledde in på ett Palme genom den entrén. Samtidigt en liten fördröjning och sen så går dubbelgångaren och lispet fram mot Dekorinahörnet som, som avtalet som bestämt. Jag pratade med, det är det här också vill jag säga, att den, den kvinnan som springer runt när Palme har dött där, Palme har dött och säger att ser du inte att det är jag som är Lisbeth. där ligger min eh, Lisbeth Palme och där ligger min Olof. Anledningen att hon inte var med på rekonstruktionen är för att det inte var Lisbeth Palme. Och att folk vid det laget som inte riktigt kände, Lisbeth var inte någon sån där superkändis, de skulle ha sett vid rekonstruktionen att men det här är inte samma människa som var här. Därför var hon inte med, därför ville hon inte träffa några vittnen, därför ville hon inte uppträda i i domstol tillsammans med dem som skulle kunna se och börja känna igen henne. Det är inte hon, det är inte hennes röst. Olika jackor. Det är också där hon hoppar in i en ambulans eh, och kommer fram i en polisbil. Det är olika jackor. Den, den kvinnan som senare blev upplockad av Holmes chaufför, tillsammans med Carl Lidbom också, hade den här pälsjackan med sig. Det är hon som är dubbelkvinnan, dubbel-Lisbeth. Och när man läser förhören, så Många gånger så står det Lisbet med T, ibland står det Lisbet med TH. Och det, det har varit många funderingar, varför kan de inte enas? Jag menar, folk stavar sitt namn på ett visst sätt. Jag tror att det är för att hålla isär de här två individerna så att de som är, är, har koll på operationen vet vem som har sagt vad. I alla fall, jag pratade också med, vi var i ABF-huset en gång, och hade en sån här träff. Och då var det den mannen som spelade Palme i filmen Sista kontraktet. Han, han spelade ju den rollen för att han var ganska lik Palme. Han ställ, gick upp på scen och ställde sig och sa, jag vill bara säga det, jag kommer bara säga det en enda gång, jag kommer inte att svara på några frågor, men jag var fem meter från mordplatsen när skotten small. Sa han. Så jag tror att det har varit mer än en dubbel runt här. För många, många gånger i sådana här operationer så behöver de alternativ A, B, C, D. Om någonting går snett här då bara aktiverar man nästa. Då aktiverar man nästa. Så i alla fall. Så vi har ett byte där. Det är det här som är det här mötesscenariet. Där det ser ut som att det är en grupp av människor. Ja, det är fyra människor. Folk har sett ett sällskap, ja det är fyra människor, det är paret Palme och det är det här dubbelparet. I alla fall, paret Palme tas in i, i Skandiahuset och körs sen vidare. Lisbet plockas av en polisbil, den riktiga Lisbet, körs till Sabbatsberg. Den andra har redan, dubbletten har redan åkt med ambulansen till sjukhuset, men hon hoppar av innan. Det, är faktiskt, det finns faktiskt vittnesmål om att det eventuellt var två Lisbet på Sabbatsbergs sjukhus den här kvällen och att de försökte undvika varandra. Men jag kan, det kan jag inte det är bara hörsägen, jag har inte kunnat få det bekräftat. I alla fall, eh, Olof istället transporteras troligtvis i en röd foderskott ut till Bromma flygplats, där han, det är ett plan som står där från eh, från eh, franska premiärministerns, eh, Mitterrand tror jag det var, hans eh, privata jetfleet, eh, jag har numret alltihop på den, på det planet, där Carl Lidbom, Ebbe Karlsson och en oidentifierad man transporteras ut via där, boom, flygs ut. Det planet, Sen flygs till, någonstans till södra Europa. Vi kommer tillbaka till den biten. Samtidigt i alla fall, under, medan det händer, så går de här eh, Dubbel på ett palmet fram och runt hörnet där Anti Avsan, han som stod med walkie-talkie och blev igenkänd, han har nu bytt plats för att han blev igenkänd. Så han och den här mannen som jag pratade om förut, Abdul Kassem, som är mm. han som faktiskt avfyra skottet. Han är en kurd eh, som växte upp i Kurdistan, sen eh, var tonåring i Iran, blev tränad av Savak, hemliga eh, säkerhetspolisen i Iran, blev väldigt bra på att ha hjälp folk, väldigt eh, strikt eh, religiös, stark tro, högt eh, patos eller vad man ska säga. Det, ibland är, är vissa av de här mördarna, de, de har ett väldigt eh, högt eh, vad ska man säga, hederskodex, alltså. Det, det är märkligt, men det, det är... Den här personen upplever jag har det i alla fall. Han var på plats också, tystlåten man, och han var på andra sidan eh, Sveavägen när Anti blev igenkänd. Så han byter... Han, han blir avsläppt i den här eh, ljusblå Passaten, precis på hörnet. Där ser man han blir avsläppt. Han har en svart lång jacka med, med eh, sådana här vita stänk på. Han ser väldigt mycket ut som Christer Petsson och fantombilden. Det är, väldigt, det är faktiskt snarligt honom. Han i alla fall, när Antti blir, eh, blir igenkänd, vad de gör är att de byter placering så att Antti går upp på andra sidan, Abdul tar upp hans plats. För man visste fortfarande inte eh, om helt plötsligt par Palme sneddar över gatan och går åt, åt ett annat håll. Så därför så byter man eh, position. Och de, det här är ju ett riktigt mördarteam som inte vet om att de ingår i blåsningen. Är du med mig? Jag är med dig. Jag är, jag är bara, liksom, det är så det är, pass intressant, din berättelse, så att man... Jag bara låter dig fortsätta prata. Mm. Yes. Så i alla fall, vad som händer är att Abdul Kassem får greenlight ner från, från huvudkvarteret under Johannes brandstation att go ahead. Så när, när dubbelgångaren, som han tror är Palme, går fram förbi honom då stiger han fram, lägger han på axeln och avfyrar ett skott som skulle ha varit ett blankt skott, men som var uh, the real deal. Med ljuddämpare, men ljuddämparen glappade lite. Det är därför det, det, han klagade över det senare. Men i alla fall, han avfyrar ett skott rakt i ryggen på den här personen. Men samtidigt som, exakt samtidigt som han gör det så har uh, NATO-teamet, som har skuggat team 2 och som har infiltrerat huvudkvarteret är, nere, så de vet exakt vad som är igång, har placerat två krypskyttar på andra sidan Sveavägen. Ett av dem, jag, jag kommer att visa det lite senare, är lite längre fram. Så i samma ögonblick som Abdul Kassem lägger upp handen och trycker eh, revolvern mot ryggen på Olof Palme så avfyras det ett skott också här uppifrån. Eh, Jörn Svensson hette han förresten. Här uppifrån, ett skott uppifrån, neråt med finkalibrer, hög, höghastighetsammunition. Så, så den här kroppen, alltså dubbelgången Palme, träffas av två skott samtidigt. Ett framifrån, finkalibret, ett bakifrån, grovkalibret. och bara stuppar i kul, boom. Mördaren Abdul Qassem, tror han har ju gjort sitt, så han, han avvaktar. Om han skjuter mot Lisbeth eller inte vet jag inte. Men i alla fall, titta lite och sen drar han hjärnet, där han springer fullt upp. Där jag har ett sex sidor långt handskrivet brev från honom där han beskriver allt det i extrem detalj som också finns med i boken. Och där är det där, där eh, de hade avtalat, han skulle springa upp. Det står en person ovanför trapporna och väntar på vapnet. De hade ett kodord som utbyttes. Han slängde till eh, Östling vapnet. Östling tar vapnet börjar springa ner David Bagares med, och stoppa i den i den här handledsväskan för tjänstevapen. Samtidigt som Abdul Kassem drar vänster bort mot Johannes brandstation. Det är där han råkar springa ut framför en bil där folk påstår att, att det såg ut som Pet som Pettersson. Som ja, för att de är lika alltså. Christer blev vald av en anledning. Så, och sen springer han bort, gömmer sig en liten stund utanför Johannes brandstation där det också var sådana här eh, vad heter det? Vad heter det? Harps. Presenningar. presenningar runt hela det här it. stället yeah. mm -hmm. med byggnadsställningar och presenningar. Mm. Och sen så springer han runt Johannes ner och kommer ner i Snickerbacken 4 där den här ljusblå Passaten som vi pratade om tidigare har kört runt och står och väntar på standby utanför restaurang Karelia där folk observerar att den här mannen kommer ner springande och hoppar in i baksätet och sen drar de järnet ut, drar en vänstersväng och kör norrut mot, uh, uppland, upp, uh, mot Upplands VSP åt det hållet. Samtidigt också, så snart de här skotten har smält så börjar folk som, är in, som ingår i den här operationen och dra åt alla håll och kanter, folk ser folk med walkie-talkies, de blir av en, en annan blir uppplockad av uh, den här vita Volvo 242 som sen drar. Och de vänder också och kör mot uh, Upplands Väsby åt det hållet. Uh, där de, sen, de uh, träffas ute vid uh, Ulriksdals. Men uh, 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 Menar du? Värdshus. Ja, det finns där. Det var en sån här påfart, där är det en kvinna som observerar, hon är ute och går med sin, med sin hund och då ser hon de här två bilarna, den här 242 och den blå Passaten, där de stannar, folk hoppar ut, de tar en resväska med varför, byter ut, de byter kläder, de gratulerar varandra. Och, och kramar om varandra och sen drar en vidare norrut mot Björklingen jag kommer tillbaka till det, mm. och den andra drar, sen verkar ha dragit västerut mot Norge, Oslo åt det hållet. Men samtidigt också, så, så snart de här skotten är avfyrade så försvinner det här sniper-teamet från NATO från det här taket och kommer ut bland annat ner på Adolf Fredriks kyrkogata. Där det är en, en man som står utanför dörren och helt plötsligt så bara slås dörren upp och en, en mansperson bara rusar ut och försvinner. De här teamen har ofta två eller tre i ett team. Det är inte bara en skytt utan du har en som uh, lookout, alltså som observerar via kikare och med, med radiokommunikation. Och sen har du ibland någon som kallas breakdown guy som tar hand om vapnet, äh, äh, vad ska man säga, äh, demonterade, för ofta är det här avancerade vapen som man tjuk -tjuk kan plocka isär och sen går de ner i en liten resväska. Plus också att man sä säkerställer att det inte ligger kvar några patronhylsor eller någonting som kan spåras. Det är därför de skickar upp de här jaktplanen, för att se var, ända in i, var kom det här skottet ifrån, var i snön här uppe, någonstans. Det är därför också som är skriver i sin bok att dagen efter så gick det rykten om en krypskytt på andra sidan, sidan gatan här. Mm. För det var exakt det som hände. Här har vi också Olof Palmes slips, en finkalibri, en grovkalibri. Man säger det att det där var en benbit från hans ryggrad som gjorde det lilla hålet. Jag skulle vilja påstå, jag tror inte det alls. Får jag bara fråga, det här. Kan, kan det vara så att det är ett stort hål inåt, litet ut? Om det visar sig att, att äh, det låter rätt osannolikt när jag får tänka efter egentligen, men om, om slipsen var vikt, så borde det vara samma storlek på hålen, både in och Eller? Ja, men, men det är det inte. Utgångshålet ja. är alltid större. Om man tittar här, För att, um, om slipsen är vikt, har vi en förklaring då till, till det här? Att det bara är ett skott? Då? Det är väldigt stor skillnad i mm. storlek på de här. Ja, jag ser men... det också. Mm. Det, jag kommer tillbaka till det, okay. det är mycket mm. mer grejer än det här. Oh. Oh. Mm. Och här, här på, påstår man, den officiella storyn är att det här är en benbit som har gjort det lilla mm. eh, Det lilla hålet. Också de här... Eh, här har du också hans kläder. Två hål som sitter bredvid varandra. Inte att de liksom är ett hål på framsidan och ett på baksidan. Du har också i ambulansen så säger han... Han är skjuten, två skott, i bröstkorgen. Bröstkorgen, alltså han är officiellt skjuten i ryggen. Vem säger bröstkorgen, speciellt om man är ambulanspersonal? Och vad som sen händer också, du vet, kommer du ihåg att ambulansen kommer och sen kunde de inte hitta Sabbatsberg helt plötsligt. Här är ju en ambulans som plockar upp någon som absolut inte skulle vara död. Det skulle vara ett teatermord eller som skulle vara död på ett visst speciellt sätt. På vägen i ambulansen så tror jag att man upptäcker att herregud, det här är en person, han är skjuten både framifrån och bakifrån. Alltså det, du kan ju inte tänka dig chocken om du har varit igång och, och liksom sammanställt tidernas största bedrägeri. Som det är superhemligt, bara en liten, liten, liten inre kärna vet om det här. Och mitt i alltihop så plötsligt dyker upp en död kropp som är skjuten från, av någon, från var? Ingen har någon aning. Det är det här som gör också att det är fem, sex timmars fördröjning under natten. Det är fullständig panik där inne. För att, vad är det som har hänt? Var kom skottet ifrån? Vem har, vem har läckt? Vem har, här. Så i alla fall, den här ambulansen när den, när den stannar, när, när Palme sen kommer fram, man kan se det också i, i läkarrapporten, då, då har han ett 11 cm långt snitt på sidan av bröstkorgen som är ihop, är nyligen ihopsytt, alltså bara så är du vet med nål och tråd mer eller mindre. 11 cm! Alltså för mig låter det som att någon har skurit upp hans bröstkorg för att få ut den en av kulorna för att bli av med den, den bevismaterialet. För jag Och sen säger det här, du säger att, att, han är, att han är uppskuren 11 centimeter kring eh, den här positionen, men där finns ju inga foto överhuvudtaget på en död Elof Palme. Nej. men de finns där. Fram? Det här finns i, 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 i Alltså den medicinska rapporten om när kroppen kom Eh, fram till läkarstation. Då står okay. det i, okay. i papperna och det nämns mm. bara att det bara står eh, 11 cm långt snitt ihopsytt, bröstsidan av bröstkorgen. Ett helt nytt alltså, snitt som är ihopsytt? Det är, eller är det ett gammalt snitt? Det är ett det Nej, är, det var ett nytt. ett helt nytt, helt nytt snitt? Okej. Okay. Det har inte Olof Palme blivit? Helt nytt eller snitt. den här personen jag, jag, som har kommit in, han har inte blivit då är det liksom inga, inga gamla grejer, utan det här är dagsfärskt i stort sett. Mm. Det var ett helt nytt snitt. Det är ju det här som, vore det en gammalt är, då är det en helt annan sak. Det här är ett mm. snitt. Mm. Och allt, alltihop finns i min bok än en gång, där jag går in i mm. stor detalj och, och hänvisar var jag har fått de här uppgifterna ifrån och så vidare. Ja, absolut. Mm. Så, man säger att det är ett hål, men den här påpekar två hål. Om du ser här på, på ryggen här, Så är det där triangeln är, är, ett litet hål. Det är ingångshålet bakifrån. Det här större hålet i, i armvecket här är mer som ett utgångshål. Utgångshålet är alltid större. Så du har liksom de här, det är två hål från två olika vinklar på båda sidorna av den här kroppen. Och sen när de här kläderna, de går inte längre att se eller undersöka. Milan Valverius fick inte se dem, obducenten. De är också inspirerade så vitt jag vet i ett kassavalv, i Visbaden så vitt jag vet, ihop med kulorna och allt annat som har med Men då med det här. finns alla de här grejerna kvar? Ja, är men, det där? men ingen... Ja. Lisbets så kappa. Om... Förlåt? Lisbets kappa. Är den också på samma ställe? Eller? Så vitt jag vet, men jag menar vem kan lita på någonting av vad okay. som sägs? Vad ja, ja. Så i alla fall Vi hoppar runt lite här. Att... Ja, men det är bra. Det är bra. Mm. Så helt plötsligt så har vi en kaotisk situation. Okay. Hans Holmér körs förbi, han blir körd förbi motplatsen av sin chaufför Hans Dahlgren, bara några minuter efteråt. Alla, alla verkar tro att allting har gått bra till att börja, men man, har också, man, man larmar inte någonstans så att det här teamet verkligen kan komma undan. Det vore katastrof om någon stoppar dem mm. eller någon fick tag i dem. Så det är därför inga polisbilar spärr, eller larmas, inga avspärrningar, alltihop. Så man ser till att nu kommer de undan, nu kommer de undan. Och sen, när det väl är på plats, då har man då skickat in sitt eget folk som ser till att inte, inte hitta någonting. Och jag har en teori om att jag tror att mordvapnet eh, slängdes in i baseballpolisen eh, Klaus Djurfelds folkband. Kommer du ihåg den som de skulle åka upp och flytta? Just det, Stämmer. En sån, Den stod parkerade och med en sån, du har en motorhuv som är väldigt lätt att bara ställa så att du kan öppna mm. den. Du har också, det är väldigt lätt att bara ha sidorutan ner. I alla fall när... när Östling kommer med vapnet där så försvinner han in mellan bilarna där. Det är absolut sista observationen som eh, görs av honom runt den där bilen. Och där var vore ett perfekt läge att bara droppa vapnet in i bilen där. För den bilen, en folkvagn, vem länkar märkt till en gammal folkvagn? Den bilen sen boxeras iväg 1 mars nästa morgon, tas ut till ett parkeringsgarage och gud vet vad som händer där. Så jag tror att modvapnet. Det gäller ju att och så fort som möjligt separera mordvapnet från platsen. Och jag tror att det var så de blev av med det. Tuff. Att sen någon i Stay Behind, Arla Gryning, tog hand om det, precis som med kläderna, precis som allt annat som, eh, som är standard i sådana här operationer också. Och eh, jag tror också att en, en annan sån här standardvariant eh, de kör är nu för tiden att du har någon terrorist som springer runt och skjuter är ett par stycken. De är väldigt ofta klädda i svarta militära kläder. Exakt samma kläder som SWAT-teams har. Så du har först de som gör det, bom, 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 gärningsmännen. Sen det enda de gör är att de har inga masker. Sen gömmer de sig. Ett SWAT-team kommer in, exakt samma utrustning fast med masker. Teamet som sköt, på med masker. Du har åtta i SWAT-teamet som kommer in och letar. Du har tio som försvinner ut. Ingen ser var vad de tog vägen. De stack in där, de är borta. Och här har vi då Östling som också var polisman, som jag tror sprang in i, i civila kläder. Sen kom, kom hans kollegor och undersökte alla de här trappuppgångarna i polisuniform. Han bara klär i polisuniform och sen ut därifrån och borta. Var tog han vägen? Puff, vapnet borta, han borta, eh, Abdul Qassem borta och så. Mårten Palme, Mårten är en person som eh, vet väldigt mycket om det här, hela familjen Palme. Du kan ju också se att det här är inte människor som mår bra, skulle jag vilja påstå, för att de har lidit av den här... Det här är inte deras val, att de har hamnat i den här soppan, i en stor politisk, eh, hemsk eh, mardrömsscenariofilm för dem. Han i alla fall. Eh, de säger det att, att eh, han och hans flickvän gick hem till hennes lägenhet, och sen så ringer Lisbeth från sjukhuset och säger, vet du vad, din pappa har blivit skjuten. Så han hoppar in i en bil och drar järnet, inte till sjukhuset men till lägenheten i Gamla stan. Där han, där han rusar in och han, Janken Myrdal var granne där, han hade nycklar för han brukade vattna på ett och så vidare. Så Janken säger det att, att Mårten var inne och det lät som att han rotade runt och vände upp och ner på allt möjligt och så vidare. En, en 20 minuter, en halvtimme, kanske kvart 20 minuter innan han sen uh, rusade ner, blev upplockad av en polisbil och körd till sjukhuset. Är det här ett vanligt beteende om din pappa har blivit skjuten? Han säger sen att han missförstod. Så okej, okay, när man blir skjuten åker man hem och tar en Alvedon och lägger sig och du vet får en, mm. en blöt handduk på pannan eller Åker man till sjukhus? Alltså det det här. Under hela den här biten så var Palme känd för att skriva dagbok. Dagbok, dagbok, dagbok. Och vad är det som skulle kunna vara extremt viktigt vad gäller att se till att den försvinner i, ett här, i en sån här situation? Om man helt plötsligt upptäcker, är det, han, är det Palmes pass? Är det någonting? Han, just dagboken där Palme eventuellt har skrivit om allt det här längs vägen. Och sen så glömmer han att ta med sig den och förs ut i Sverige. Och helvete, dagboken, dagboken, vi måste se till att den, så den försvinner, den, är, den har blivit omnämnd många gånger, ingen vet var den har tagit vägen. Jag tror att det var det Mårten var där för att plocka upp. Får jag fråga dig, Ola, det här med dagboken, att den helt plötsligt blir så viktig här i slutet. Om... Om de som förbereder en sån här sak från början eh, kanske hade tagit hand om dagboken innan det här händer i någon form och, och fått tag i den. Kanske Olof Palme själv som ser till så att den försvinner. Eh, hade inte det varit smartare? Givetvis, det här är ju asklumpigt Thomas. Men det är en miss, det är ju det här som händer i de här operationerna. Mm. Det är adrenalin, folk är glömska, folk tänker på något annat, det är många inblandade. Det, det är en jättemiss det här. Jag tror att, att Palme på vägen till flyget på Bromma helt plötsligt bara, men herregud, min dagbok ligger kvar. För att det är ju så här också att direkt när mordet hände så gick de in och ville liksom, eh, låsa lägenheten och så eftersom runt det här brottet. Och då skulle den ha kunnat hittas. Det är därför som Mårten kallar, får åka dit akut och rota runt där i jakt på den här eh, för att bli av med den. Får jag bara fråga en sak. Ja, ja, nu, nu råkar jag känna till lite grann om Arlanda har öppet i stort sett dygnet runt. Bromma eh, stänger väl eh, skulle jag tro eh, en bit innan. 12 på natten. Det, det är också no någonting jag har undersökt. Eh, frågan var, var det så 1986 också eller är det bara så nej? Det är en fråga jag, jag, jag ställer mig. För stänger man kanske innan 12 då, då skulle den här operationen vara helt omöjlig för att då lämnar varken helikopter eller flygplan eh, Bromma. Eh, och det är de informationen jag sitter på. Skulle det vara så att Bromma förr i tiden, 1986, hade öppet längre än vad de har idag, då skulle detta kunna vara definitivt en möjlighet. Sen har jag ju sett när det gäller eh, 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 Klaus Hedberg, han berättar ju att Olof Palme i blev utförd eh, från Borlänge, om flygplats där ute. Uh, har ni haft någon kontakt tillsammans, du och Klaus Hedberg till exempel, och diskuterat jag de här klar, ämnena? Jag och Klas följde med. Jag träffade honom första gången när jag var på 2016 eller något sånt där. Okay. Där han satt i publiken och ställde mm. sig upp och sa, det går säger stämmer faktiskt. För att det, det, det var ju, alltså mm. det var ju väldigt kontroversiellt när jag, mm. när jag pratade om det här under alla de här åren. Och sen så har han ju verkligen kört sitt Stenord. stenhårt. Det är, det är mycket möjligt, alltså var det här planet tog vägen. Det var eh, ett jetplan från eh, François Mitterrands, har jag för mig, hans privata flottilj. Mm. Om det flög därifrån till Borlänge, det finns vissa grejer som tyder på det. Det finns också att det kan ha gått ett plan från Borlänge till Bromma. Att det var så mer eventuellt också kom dit, inte via, Att det är därför han inte kommer ihåg om han körde leasingbil, Saab, Volvo, för att han egentligen flög. Eh, det, det är många grejer runt det här som... Där vi, det är fortfarande ett gigantiskt pussel som vi försöker, mm. som vi försöker mm. lägga, men där jag hoppas att jag kan bidra med en del bitar här som Förstår. andra inte har tittat på lika mycket. Det här var jätteintressant eh, fram till nu. Vi har mer att prata om. Så att jag överlåter ord och bild till dig igen, eh, Ole. om du kommer ihåg, eh, på eftermiddagen då, så gick Hansson mer in på polishus och sa att Olof Palme hade blivit mordhotad. Att det var den här galna Österrikan. Det skriver mm. han också om i sin, i sin bok, Olof Palme är skjuten. Den här galna Österrikan. det han gjorde var att han la ut en ledtråd för att sen sätta dit en specifik person som syndabock för det här. Den personen, den här galna österrikaren, har jag och andra lyckats identifiera till en man som heter Josef Fritzl. Josef Fritzl? Kommer du ihåg Josef Fritzl? Ja, ja, det är därför jag blev så förvånad varför han dyker upp här. Ja, exakt. På den tiden var det ingen som hade en aning om vem Josef Fritzl var. Josef Fritzl blev känd över stora delar av världen som ett monster som hade låst in sin dotter under, jag tror, 24 år och fick fem eller sju barn med henne. Hon bodde liksom med sina barn nere i, i den här betongkällaren. Han jobbade åt Mossad, han tillverkade eh, pass och allt möjligt åt dem till olika operationer. Varför man valde just honom är möjligtvis för att att man hade en sån hållhake på honom via det här med att hans dotter och barnen och så, att man eventuellt skulle kunna få honom att hålla tyst tills man gjorde sig av med honom. Jag vet inte, jag vet inte, jag vet bara att den här galna österrikaren, den man pekar på, var Josef Fritzl och han skulle ju också vara perfekt. Om man säger han var galen, han sköt Olof Palme, titta bara också, han hade till och med sin egen dotter inspärrad i, i, i källan under 24 år. Ingen skulle tvivla på att det här var ett monster som var kapabel att döda Palme. I alla fall Josef Fritzl hade fått eh, order om, vänta lite, hade fått ja, order om ja att han skulle stå vid slussen och invänta en polisbil. Det var hans ord. Han hade ingen aning om vad han var del av här. Men i alla fall, när just efter skotten, när han står där och väntar och eh, den här bilen som är del av blåsningen, en polisbil som är del, åker dit för att och gripa honom på slussenplan och sedan sätta dit honom för det hela. När de anländer fram till honom, då står det redan en annan polisbil där och pratar med honom. En polisbil som aldrig har blivit identifierad och som till denna dag, ingen vet vem som det är men jag tror att den ingick i, i NATO-teamet och att de gjorde det för att blockera och, och uh, störa den här blåsningsoperationen, om man säger, för att sabotera. Så den här polisbilen får stå och vänta och vänta tills att den andra polisbilen drar. Men sen så slänger de in Josef Fritzl i den och kör upp till Snickarebacken där, där Abdul Qassem eh, tio minuter tidigare så har hoppat in i den här ljusblå passaten, folkvagnsfasaden och sen drog iväg eh, norrut. Så, så Josef Fritzl kommer för sent, han kommer liksom alldeles för sent till att det ska passa in. <coughs> det är här också under den här mordnatten, vi har Börje Wingren här som bland annat på olika sätt och vis försökte få Mårten Palme att säga att det var han som hade gjort det. Och, och Mårten sa, men han såg inte ut så här alls. Och då så började Börje Vingren, han blåste upp kinderna och här, ja men, han kanske gjorde så här, så här, nej, Mårten, nej, nej, nej. Men meningen var att det här skulle vara klappat och klart innan gryningen. Det var ju också en del av dem som ingick. De åkte hem och tyckte, gud, det gick så himla bra, för de hade ingen aning om det här andra skottet och var det här andra skottet kom ifrån. Och det här har ställt till 30, drygt 30, jag vet inte hur många år det är nu, av absolut mardrömslik eh, skräckfilm för de som var inblandade i det hela. Mm. Som de har på alla möjliga sätt och vis och försökt släcka den här branden, vilket inte går, vilket inte går. Mm. Så, här är där, där eh, Snickerbacken där, där Abdul Kassem kom springande för, för trapporna. Han blev observerad av en parkeringsvakt. Han blev också observerad av folk som stod utanför restaurang Karelia. Och den porten där den här bilen stod parkerad är ägd av palme -familjen. Jag tror det var Lisbeth Palmes eh, någon nära släkting. Eh, där de senare, någon dag senare gjorde en jättestor polisundersökning av just den lägenheten. Och sen drog den vänster och drog norrut, där man, det här, eh, där berättade förut om den här Passaten och Volvon, de har, de har rekonstruerat den här bilden, eh, vid Järfälla krog, Järfälla var det jag menade, det var där de blev observerade, där de eh, bytte resväskor och, och kläder och, och gratulerade varandra och sen drog vidare. Det var det, norrut. Då var det inte värdshuset vi pratade om, utan då är det, det Järfälla istället. Det där, där Tidigare så var det en påfart på, till motorvägen mm, vid mm, Järfälla krog. Nu har de byggt om det så det ser annorlunda ut. Okay. Men det här är i alla fall det handskrivna brevet som den här Abdul Kassem har skrivit om hela mordet. Han går in i stor detalj. Många påstår att det här är Viktor Gunnarsson som har skrivit det, vilket är i min värld fullständigt ologiskt. Jag för, jag har följt det här brevet i stor detalj, vad han har skrivit. Jag har åkt runt och följt beskrivningar, vägbeskrivningar och Jag har hittat varenda ställe han beskriver, vad som hände, vilka som var inblandade. Jag tycker väldigt, väldigt intressant. Och vad han bland annat beskriver är att de åker ut mot Rosersberg. Och i Rosersberg så åker de in vid en, en laggård där det är ett, ett team som står och väntar, Ala gryning som väntar. De har ett, de har ett utbyte med, med ficklampor med, med strålkastarna. Det här är en lada som har väldigt lite insyn. Den är ägd av svenska kronan. Det är nära militära områden och det är också väldigt nära en av de här skit, skjutbanorna där Östling och hans grabbar och den här försvarsskytteklubben brukade träna. Det är exakt det området. Där i alla fall så säger han att de körde in. Det var ett team där som, som hjälpte till, bytte nummerplåtar tog kläder, vapen, rubbet, bara rensade alltihop. Och sen så kördes den därifrån från den här ladan. Så drog man vidare upp till Björklinge i eh, norr om Uppsala. Som är en liten, liten, litet ställe. Men det var i Björklinge som Heine Hyman, den här sydafrikanska, tyska agenten, som, eh, kommer du ihåg han med den gälla rösten som blev igenkänd? Absolut. Det var där uh, han hade sin bilverkstad. Björklinge bilverkstad, bilservice. Och det är i den här villan, sen, den här vita tegelstensvillan där, på Björktrastgränd eller något sånt där 15, där hölls eh, Abdul Qassem sen gömd under tre, fyra dagar, tills han sen tog ut på diplomatpass och flögs ner till Turkiet. Så i den villan, och när du pratar med folk som bor i den villan, så kommer du också höra att de har hört rykten om att det har försiggått grejer runt Palmemordet just där i Också när jag har gått de här palmerundorna så är det bland annat jag har haft sydafrikanska agenter som jobbade väldigt nära med Craig Williamson och de här andra Anthony White. Och bland annat den här eh, mannen då också. De var två av dem som, som gick runt. Och de bekräftade allt det jag sa om eh, Williamson och eh, hela att... Och det är det, att de går upp och säger sådana här grejer, det är, det är tunga... Hur har, du, hur har du fått de här människorna att prata? De måste ju lita på dig extremt mycket. De har kommit till mig. Jag, jag, får inte, jag försöker inte... Det var, de var med på en sån här rundvandring och så började de kommentera på ett sätt där jag bara kände, wow! För att du vet, vanligtvis så, så är de flesta människor som civilister eller vad man ska säga, civila, har ju ingen aning om sånt här. Men de kom med såna här extremt bra frågor längs vägen och jag var så här, men gud, vad... Och sen visade det sig då, Uh, att, uh, uh, att, de var, att de hade jobbat med de här. Och där är det, jag har en filmad sekvens på ett av de här Palmevandringarna som jag har på min hemsida, Lightonconspiracies.com mm. uh, Men också den, jag tror att den ligger på Youtube uh, fortfarande, en av de få som inte är nedstängda med mig alltså I alla fall, där, där kommer de fram och pratar med mig. Uh, Henning Witte filmade hela. Och sen när de, när de går ut så är jag inte speciellt eh, du vet, eh, smart. Utan jag säger, utan att tänka på att det blir filmat, Vet ni vem det där var? Det var de här. Det tror jag satte honom i en grymt svår situation, den här mannen som hade pratat med mig. Och bara dagen efter så helt plötsligt var han med i Expressen eller Aftonbladet. Och där han gick ut och bara sa så här, så här, så här. Du vet, för att få spotlighten på sig igen. Så att, att, att få någon form av skygg. Så jag ber om ursäkt där, alltså jag gjorde ett överklamp där. Här är Eugen de Koch som var eh, Prime Evil, som var Craig Williamsons chef, och som ses här på Arlanda när han eh, lämnar också 1 mars. Det var eh, Flygare, tror jag han heter, en, en svensk som såg honom, på, de bodde på det hotellet väldigt nära där Palme Stand. såg, som. Stenflygare, Sten. Stenflygare. Just det. exakt. Mm -hmm. Och han observerade, han hade ingen aning om vem det var, utan det var först senare när, när han fick se eh, Eugen de Kock. Eugen de Kock var den som avslöjade hela Sydöfrika spåret. 1996 tror jag. Alltså på Tren den tiden. Mm -hmm. jag, hade, jag hade ingen aning om Sydafrika, absolut ingen aning. Och då sitter han och blir förhörd, det var i den här Truth and Reconciliation, eh, som åkte runt och då säger han i förbigående bara jag Craig Williamson som var, var den som höll i mordet på Palme. Och du vet, som om att det var, det var bara en av något annat. Så, och det var ju bara för att någon reagerade och wow, vad säger du för något? Mm. Där startade hela det här som sen började eskalera, eskalera, eskalera. och, och Craig Williamson och Anthony White och alla de, de har ju, de har ju intervjuats i internationell media många, många gånger om det här. Och du, du kan se Craig Williamson, han sitter, han vet, han vet, han sitter och svettas och samtidigt vill inte säga. Men i alla fall, det som sen händer efter själva mordet, alltså mördarteamet har lämnat, blåsningsteamet är fullständigt ställda, har ingen aning om vad som har hänt och ingen den blekaste aning om vad de gör. Någonstans där så är det att blåsningsteamet inte får betalt, tror jag. För helt plötsligt så började en serie terrorattacker i Sverige. Alla möjliga politiker eh, får livvaktskydd. Det hade de inte efter Palmemordet. Ingen reagerade överhuvudtaget. Men där, under de sex månaderna efteråt, så var det en serie bränder, det var polisstationer som sprängdes i luften, det var det var också Carl Lidbom. Carl Lidbom blev drogad i sitt, i, i sitt sovrum nere i ambassaden i Paris, eller där han bodde i Paris. Och det som han sa, han bara flinade och skrattade, han sa ja, ja, det hade inte spelat någon roll om vi hade haft fullt med folk och k pista de hade tagit sig in i alla fall. Jättekonstiga grejer som, som hände runt det här. Då vet ju Carl Lidbom jag... definitivt vem det här är. Vad säger du? Ja, då vet ju Carl Lidbom definitivt vem det är han, han pratar om. Han Absolut. var mm. väldigt medveten om det här. Mm. Och det är också där, där de, de spränger det här planet uh, i luften i Oskarshamn. Det är alla möjliga attacker så här under de, uh, den här tiden efter mordet, just för att jag tror att de har inte fått fullt betalt och att de slår tillbaka verkligen. Senare i samband med det här också eh, Ingvar Carlsson, eh, som vi pratade om tidigare. Det här är där de kravlar runt uppe på taket och sen drar han sig tillbaka ur spelet. Ingen förvarning, absolut ingenting. Men dagen efter att eh, kjell Felt går ut och säger att polisspåret är någonting vi måste titta på och kopplingarna till Sydafrika. Helt plötsligt så är eh, han också ute. Och sen har vi då Jerry Martinger som eh, du har intervjuat hans son. Jerry Martingers Jerry... Henrik eh, Martinger, han sitter i, i rummet intill här inne, jag ska intervjua honom idag efter att vi är färdiga. Mm. Jerry... Mm. Ja, vi, har inte, vi har inte nämnt Jerry Martinger, eller hur? Inte Än som... ännu. Jag Nej. tror inte det. <laughs> Nej. Okej, okay, så. Jo, vi har Konst... nämnt honom i, i, förra, i början på timme ett, nu är vi uppe i timme sex nästan. Ja? Första timmen Oj. tror du nämnde honom. Mm. Oj, hej, hej I alla fall. Hans Dallas Dahlgren, som var chaufför åt Hans Holmer, han gick ut och sa, eller han avslöjade att han hade kört runt honom på natten, att Holme inte alls var i Borlänge. Och han uppsökte då en blivande justitieminister, Jerry Mattingen som var, alltså det här var en, en, en hårding, eller en modig man som stod upp för det som är rätt och riktigt. Han tog, tog uh, dagens uh, körjournal och uh, dagbok, lämnade in det, fick det uh, officiellt, uh, vad heter det, så att den Stämt. gick in och, ja. Ja, till justitieministern. Och efter det så kontaktade han då den här polismannen, Rickard Ståhl och John-Olle Persson. Och efter att det hände så hade vi helt plötsligt det här, Rickard Ståhl har jag han han dog av extremt uh, uh, aggressiv cancer john ole Persson, boom, i den här stora flygplanskraschen, och Jerry Mattingen blev plötsligt utsatt för en extrem förtalskampanj. Mm. Där han blev anklagad för att ha ringt 200, jag tror 200, obscena telefonsamtal. Att han hade hotat sin fru. Att han hade, alltså det var så mycket grejer som den här stackars mannen dog fick utstå, plus att han helt plötsligt, från att ha varit en sån här eh, högt aktad akta person inom, inom samhället, mm. så blev han plötsligt i, i pressen, de, de gjorde alla de här karikatyrerna när han stod och onanerade i telefonkiosker och grejer. Men han i alla fall, eh, bland annat så var det ett av de här samtalen som hade ringts in, de här flåssamtalen, hade ringts från en telefon på en tunnelbanestation eller en järnvägsstation. Och där var det där den här tidningen Proletären lyckades hitta... Eh, det var, jo, för det var samtidigt så här att vid exakt den tiden när det här samtalet ringdes, då ringde Jerry Martinger ett samtal till Rosenbad. Så det gjorde att han, eller det var sex minuter eller något sånt mellan de här samtalen, vilket gjorde att den här tidningen då tänkte testa och se, skulle han kunna ta sig från den här telefonkiosken därifrån och sen till hem och ringa det samtalet på den här tiden. Så de hade en fotograf och en kille på en Kawasaki 900, har jag för mig, som tog tiden från den telefonkiosken upp på motcykeln. och drog järnet hem till hans, och det gick absolut mm. inte. Alltså, det var helt omöjligt att han hade kunnat ringa det här samtalet. Däremot, det samtalet som hade ringts, äh, äh, vad heter det? visade att det var ringt från Carl Lidboms telefon. Ja, men det, är helt så det, det här är en person de har satt dit så in i bomben. En annan man, hos, eh, Jesus Alcala som var ordförande för svenska Amnesty, han också, han ställde sig upp, han, han publicerade den här artikelserien om polisspåret. Fantastisk artikelserie. Vad hände? Helt plötsligt blev han anklagad för att ha pengar från Amnesty. Och jag tror att han satt inne sex månader, något i den stilen. Jag skulle vilja påstå absolut oskyldig. Det här är en jättefin man som sen blev livrädd. Alltså vi pratades vid någon gång innan det här hände, efteråt, han var livrädd. För att han, han blev mosad alltså. Sen har vi Peter Castleton som var en av de sydafrikanska agenterna. Han, han, de säger att han stod och mekade med en lastbil och helt plötsligt så startade lastbilen och mosade honom upp mot väggen så han blev krossad där. Du har Bertil Vedin som vi pratade om tidigare, som mm. också skrev om, om Palmemordet. Han var i utkanten, han jobbade ihop med de här sydafrikanska agenterna. Hans story är också helt sanslös. Det låter som att han är helt snurrig i bollen. Tills du börjar kunna mer om den här agentvärlden, då allt det han sa var rakt på. Senare så blev jag kontaktad av en kvinna som hette uh, Eva Rausing. Uh, vänta lite nu. Ja, Eva, Eva Rausing. Mm. Mm. Och uh, hon var gift med Hans Rausings son. Ål tror jag han heter. I alla fall, hon kontaktade... Nej, det stämmer inte alls. Hon uh, kontaktade Gunnar Wall, tror jag, och sa att hon visste om saker om mordet på Palma. att hon hade hittat saker uh, bland sin svärfars grejer som pekade ut honom som delaktig i mordet. I alla fall, jag hade ingen aning om det här. Det är först efter att Eva dör under mystiska omständigheter som jag tror det var hennes syster kontaktade mig och sa, vet du vad, så här är det, hon dog på grund av att hon visste för mycket om det här. Jag ber dig snälla rota runt i det. Och så fick jag inloggningsuppgifterna till Eva Rausings Gmail-konto. Hon sa, det finns all möjlig kommunikation där framåt som bevisar det här. I det läget kände jag så här, jag var för feg för att logga in på det kontot, för jag bara kände, det här kändes som att om de är medvetna om det här, då kommer de att se den som loggar in och i så fall, det här kan vara på en nivå som där jag var i mitt liv just där och då, är på för hög nivå. Så jag loggade aldrig in. Däremot så kontaktade jag Gunnar Wall, som jag inte hade en aning om för några, någon vecka sedan, att han hade varit i kontakt med Eva Rausing och gav honom inloggningsuppgifterna. I alla fall, mm. Eva Rausing här eh, försvinner helt plötsligt efter de här samtalen med Gunnar Wall och sen blir det en gigantisk skandal där hon har hittats död i, i deras hem i London mm. och mannen då har av brustet hjärta eller jag vet inte riktigt vad den officiella eh, storyn är, har då inte klarat att dela med hennes död, utan har låtit henne ligga in i ett rum och sedan tejpat för dörren som han låg där inne och blev mer eller mindre mumifierad under ett par månader. Det är helt otroligt. Ja, det är, det här, det är så mm. många märkliga grejer det, som det har tagit sig på olika plan. Här har jag vi den här, eh, den här kraschen också. Där, det, jag tycker det vore jätteintressant om du, om du intervjuar John Olof. Uh, jag, jag ska ta upp det här med honom igen, för att vi yes. han är inte berörat för mycket om, om, om det här, men han lovade mig att han skulle vara väldigt tydlig nästa gång vi skulle prata. Och jag förstår att någonstans att, att han vill komma uh, dit här, att uh, han vill berätta sin sanning. Saken är ju den att, att jag, det är jag som har förklarat mycket för det. Han har bara varit i mottagaren som mm. ett offer för det här. Alltså mm. hans liv har blivit, och hans företag, allt kraschat. Mm. Och hans eh, goda namn, allt för att på den här eh, flygolyckan som var sabotage, det hade ingenting med hans flygbolag att göra, absolut inte. Här är, här är Fritz G. och Ingmar Heimer, två av de här privatspanarna som dog märkligt, och Ingmar Heimers obduktionsprotokoll. Eh, eh, Sen Bernt Carlson var en av Palmes pojkar och några år efter Palmemordet så var han på väg till eh, USA, till sin flickvän i USA. Och han berättade att jag är en av fyra som vet den riktiga sanningen om Palmemordet. Om han tänkte avslöja någonting eller vad, men på den flighten på väg till New York då placeras en bomb i hans bagage på Heathrow av Ivan Barlow, han den här sydafrikanska agenten här. Om jag har rätt, det var han som, som eh, placerade in den. Det var en liten bandspelare fylld med sprängmedel som eh, sen detonerade över Lockerbie och dödade över hundra... Jag kommer inte ihåg hur många som... Det var ganska många inne. människor som du det var en hemsk olycka. Ja. Och, och sen, sen, man sen, sen var, skyll... var någon... det på Ja, just det. Du, du, du tänker prata om eh, Libyen, eller? Ja, de försöker skylla yeah. det på Libyen. De hade absolut inte med det att göra. Men det är också standard hur man använder sådana här operationer för att sedan uppfylla andra krav. För man var ute efter Qaddafi också, som mm. man sen hade hjälp, också delvis med svensk hjälp, för jävligt. Hur man mördade absolut. honom. Absolut. Fruktansvärt. Du, sen har du Christer som också råkade illa ut. Som, eh, han försökte ju på alla sätt och vis eh, och gör det bästa av situationen. Han var ju dömd i allas ögon. Mm. Han i alla fall slutade sina dagar med att han, han satt på en, en parksoffa med sina polare i, om det var Sollentuna eller vad och blir upplockad av en polispiket där de vrider om armen på honom och han skriker aj, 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 aj. men i alla fall de kör honom till... Uh, det är så länge sedan, men ja. en sån här medicinsk mottagning, avgiftning också har jag för mig, där han ligger över natten och när han sen kommer ut på morgonen då säger man att han fick ett epileptiskt anfall och spräckte skallen 10 cm ovanpå huvudet. Ovanpå huvudet. Alltså hur om du har ett epileptiskt anfall och ramlar så är det ju bakhuvudet eller pannan som du slår i, inte rakt uppifrån. Så jag har haft en medicinsexpert att titta på det här. Han säger att det är ett slag uppifrån. Om man tittar också på exakt där han hittades. Du har en buske här. Det ligger en polisstation en liten bit längre upp. Vem som helst kan gömma sig enkelt bakom den här busken, han går ut och bara fram bakom honom, buff i huvudet. Och... För att, för att, för att, jag kan inte säga någonstans att, jag kanske har fel, men, men det här med epilepsi, hur många, hur många uh, nyhetssidor har berättat om att Christer Pettersson hade epilepsi? Jag har inte sett några. Nej men han hade inte epilepsi men de sa att han fick ett epileptiskt anfall. Att det var det som gjorde att han slog i kul och slog skallen, att han krossade skallen. Mm. Jag har bara sett det i samband med just det, jag har aldrig, aldrig sett det någon annanstans. Mm. I alla fall runt hela den här grejen, du och Hans Holmér dog av aids. Jag skulle vilja påstå att det är mycket möjligt att han fick det via eh, Ebbe. Om det nu har smittat sexuellt, att det är därifrån Olof eh, också mycket möjligt har fått det. De kallades eh, också den inre kärnan, det var en en, vad hette han, Sverker Åström, en, en jurist på hög nivå också, som han sa att hela kärnan runt Palmemordet var homosexuell. Hans ord, han var själv homosexuell också. I Men alla vänta, Sverker har... Åström, han jobbade ju i Ryssland eller i Sovjetunionen på sin tid under ganska många år. Vet inte. Alltså, om, det nu, om, om han nu var en av de här så kallade Palmes pojkar. Det var han inte så vitt jag vet, utan Palmes pojkar det var Bernt Karlsson och Pierre Schori och de, de här lite yngre. Bo Toresson. Ja. Han var också ja, men Sarkast, jobbade väl i Ryssland här för mig. Eh, på någon form av diplomatnivå. Ja han och, var ju diplomat. Så. Ja. Han och var diplomat. och, och han, han, vad jag vet, det var ju att han var ju väldigt, väldigt välvilligt inställd till Olof Palme. Mm. Det kommer jag ihåg att han ja. var, Sverker I alla fall, mm. vi har, vi har mer här som dör. Mm. Vi har carl Gustav Östling som hittas död i sin lägenhet i Berlin. Av alkoholskador mm. säger de. Så vitt jag vet drack kan inte, men det har jag inte kunnat få bekräftat. Men där har vi än en gång en sån här grej. Carl Lidbom också hittas död. Eh, officiellt så dog han, i satt i, i tv-soffan och bara avled. Men jag pratade med en av hans släktingar. Han sa ja, han dog i soffan, men han hade ett, ett hål i, i huvudet. Att han var skjuten i huvudet. Finns det några obduktionsprotokoll på Carl Lidbom? Inte vad jag har kunnat få tag i. Jag, ingen vad, jag har inte bott i Sverige under Nej Nej, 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 nej men jag, heller, jag, jag, jag vill ställa frågor som det dyker upp i jag, ja. jag förstår dig, jag förstår dig, absolut. Ja. Mm. Men helt klart är ju att att en sån här obduktion skulle ju ha observerats om det var med ett kulhål i huvudet. Mm. Därför så antingen är det inte sant eller så är det mörklagt. Mm. Också för att man inte vill att en sån här sanning ska komma fram. Det är, ju det, det är locket på, locket på, locket mm. på, mörkläggning, mörkläggning hela tiden. Och den här mördaren, sin identitet, 50 miljoner, i belöning, de pengarna är inte ens så sidosatta i statskassan. Det har aldrig varit. Det är bara en summa som man har använt för att manipulera folk, med, eh, locka folk att avge mm. falska vittnesmål och allt möjligt, grejer mm. mot Christer Pettersson, allt möjligt. Där har man använt den här summan, men den har aldrig satts åt sidan. Så den finns inte. det är bara en ren Den är inte budgeterad, så att säga? Nej. Det fanns Ja, nu kommer jag gå närmare än vad jag har gjort någon gång tidigare vad gäller äh, identiteten på den riktiga, han som avlossade skottet i ryggen på den som han trodde var Palme. Han gick under kodnamn Abdul kassem i det här fallet. Han i alla fall äh, blev avslöjad för en amerikansk dokumentärfilm som hette Alan Frankovich, som hade gjort en fantastisk, en av de första dokumentärfilmerna om Gladio, Stay Behind, som var, de, den är verkligen ett genombrott vad gäller hela den här biten. Mm. Alan Frankovich sen blev kontaktad av olika personer som gav, lämnade uppgifter, bland annat om Palmemordet, och han fick namnet och eh, en bild på eh, mördaren till det här. Och flera runt honom blev väldigt chockade över att han har fått det här. Det här är en väldigt otydlig bild, men det är av mördaren. Och jag tar bort den igen för att eh, han är fortfarande, han lever fortfarande, han bor i USA på eh, hemlig ort, eller jag, jag vet var han bor. Jag har hans telefonnummer hela rubbet. Men i alla fall, jag upplever att det här är, han är på något sätt en, en yrkesman. Sen kan man tycka vad man vill om det, yrkesmördare, men med en väldigt hög hederskodex. Han har verkligen försökt hjälpa Christer Petsson, han har försökt att exponera, han har skickat brev, han har beskrivit alltihop. Så han är den sista jag skulle vilja sätta dit för det här, utan det är helt andra individer som ligger bakom och krafter också. Men Alan Frankovitch i alla fall, han åkte, jag pratade med hans sekreterare, och han flög för att träffa en finansiär till en dokumentärfilm om Palmemordet, där han skulle, han skulle komma till Sverige, han skulle träffa folk i Turkiet, i Israel, i USA, runt det här mordet. De, allting var planerat. Och så skulle han möta den här personen på George Bushs flygplats i Houston. Jag har för mig, det var Houston, George Bush flygplats av alla ställen. Och i alla fall, han går igenom säkerhetsspärrarna och, och helt plötsligt bara ramlar han kul Där hans hjärta har mer eller mindre exploderat. Alltså, det, det är så sprängt inifrån av... Ja. Och samtidigt som det händer så rensas hans kontor, hans lägenhet, hans, allt det hans sekreterare så allt bara, försvann. allt bara försvann. Är det en tillfällighet är det, eller är det inte? Hur ofta sprängs ett hjärta utan, utan hjälpmedel? Alltså jag tror det är, ju, det är vi pratar directed energy weapons, någon, någon form av här, här bor han. Mm -hmm. Men vi har ju hela det här med att Olof Palme verkar ha överlevt, överlevt att det här teatermordet, han flögs ut till södra, södra Europa. Den som dog var dubbelgångaren. Så för, för, Palme tog sig via det här planet. Får jag bara fråga, den här dubbelgången, eh, om, om vi nu att det finns både en och två dubbelgångar. vem är det som ligger på obduktionsbordet eh, under kvällen, målkvällen, på eh, Sabbatsberg? Det är ett namn som jag inte har en aning om, okay. men det är en person som skiljer sig mycket från Olof Palmes fysik Alltså det är någonting som han har som inte Olof Palme hade. Det är därför det är så mycket som är sekretessbelagt i okay. obduktionsprotokollet. Mm. Okay, för att det inte stämmer med Palmes kropp. Mm. Längden, eh, en del av de grejerna som de har censurerat det är längden på håret, hans längd. Eh, andra saker som egentligen, det är som... varför har de strukit över? Men jag tror också att de har maskerat mycket mer än vad som behövdes mm. för att avleda uppmärksamheten bort från vad de egentligen vill att vi inte ska titta på. Mycket intressant. Men Olof Palme också, under tiden som han förberedde sin egen död och legenden av sig själv, så fick han Pierre Schori åka till Ryssland för att hämta en filmregissör som hette Andrei Tarkovski. Andrei Tarkovski tror jag var del i också att ut forma själva scenariot för det här mordet. Och som del av delbetalning för hans tjänster. Han var också det vittnen som har sett någon som var väldigt lik och de namnger honom som Andrei Tarkovskij som följer efter paret Palme när de lämnar Gamla stan och när de åker tunnelbanan in. Det, det är inte det enda mordet jag har sett där de har haft folk från filmbranschen som övervakar, liksom, som är vana vid du vet, hela den här strukturen av ett scenario. I alla fall, Andrei Tchaikovsky han hjälps ut från Ryssland 1985 och eh, spelar in en film i Sverige som heter Offret, som är väldigt, väldigt märklig alltså. Jag och Jag skulle nästan vilja påstå att det är Olof att det är Olof Palmes avskedsfilm, eh, vad som helst. Mm. Under, under tiden också, som jag berättade förut, till och med eh, Palmes eh, sekreterare, han säger i en dokumentär, under tiden som vi planerade begravningen, då visste jag inte ens om Palme var död eller ej. Du vet, det var under den här tiden när de höll på och lektade kroppen här. Mm. Och ja, nu är det... Inte riktigt i ordning på sliden jag ber, ber om ursäkt. Men familjen Palme har indirekt belönats för de här grejerna. Mattias Palme var i södra Frankrike, i Chamonix, på, på sportlovssemester säger man. Och det här planet som flyger ner, flygs ner med Carl Lidbom och Ebbe Carlsson sägs vara för att flyga ner och hämta hem Mattias Palme på grund av att hans pappa hade blivit skjuten. Nu är det bara ett litet problem där att Chamonix har ingen flygplats. Och den här historien som Carl Liborom berättade stämde inte alls. De ändrade den om och om och om igen. Och Mattias kom först hem på söndagen, söndag eller måndag, alltså helt fel tid vad gällde hela den här biten, men det verkar som om att Chamonix användes som anledning till att det här planet skulle flyga ut. Man behövde någon officiell anledning till att det här planet fördes ut med den här oidentifierade manspersonen som satt mellan Carl Lidbom och Ebbe Karlsson enligt eh, protokollet från Bromma flygplats. I alla fall, Mattias har blivit eh, frågad om den här grejen många gånger, bland annat eh, hur kom du hem? Han, det var ett västtyskt tv-bolag som intervjuade honom några år efter mordet. Då sa han, en fr rak fråga bara, hur kom du hem från Chamonix? Och då sa han, jag ber om ursäkt, men just nu är jag inte mentalt stark nog att kunna svara på den frågan. Om Palme inte dog, var tog han vägen i så fall? Och om man tittar här, Olof Palme är officiellt världsberömd. Varför finns det inga museer i Sverige? Varför finns det inga statyer? Varför finns det inga monument? Varför alltså, det här skulle kunna vara en enorm turistattraktion. Det enda är den här plaketten i, i trottoaren där, som på, eh, Lisbeth Palme försökte få bort under många år. Varför ABF-huset? Varför har de inte... Varför har inte Socialdemokraterna någonting? Det, det är som att istället så vill man bara, det ska bara försvinna, försvinna. Okej, så JFK, eh, när han mördades, hans kropp också försvann. Jag har från folk runt eh, själva det här mordet där de säger att hans kropp egentligen dumpades ut i havet och att det inte ligger någon i graven. Det, det är inte den enda av de här, bin Laden är också sådana här, de dumpar dem ut i havs, där de, alltihop är för att man inte ska kunna spåra eh, spåra bevismaterial, spåra någonting överhuvudtaget så bara bli av med det och sen så har man ofta en, en, en frimurarsymbol, den eviga lågan eller en obelisk eller en pyramid som man säljer på själva gravplatsen av de här. Finns den så, i anslutning till mordet på eh, Kennedy också? Finns det en sån obelisk precis som i Stockholm? På ja, Tunnelgatan? Det, det gör, nej, den är mycket, mycket större. Men okay. den är Uh, tyvärr har jag inte en bild på den här, men jag kan skicka den till, separat till dig om du vill lägga in den, för att det, den är gjord på ett väldigt speciellt sätt. För att när man står på Dili Plaza där mordet utfördes, som är, det var den första var placerad just på uh, Dili Plaza i, i Dallas, Texas. Om man står exakt på bron över, som heter The Triple Underpass, och du står i toppen av den här pyramiden som Dili Plaza är utformad som. Och tittar mot eh, schoolbook, eh, Texas School Book Depository och Daltex-bilden, byggnaden där, två, där en del av skyttarna var. När du tittar exakt där som den officiella staden säger, där satt Oswald. Då på toppen av Daltex-byggnaden eh, så är det en stor, stor glaspyramid. Men den är gjord exakt som om du står i den vinkeln. För egentligen är det toppen av Wells Fargos skyskrapa, som är en glaskrapa. som är gjord. Alltså, jag kan skicka dig bilden. Det är så... Inte en tillfällighet alltså. Men du måste veta exakt var och vad du ska titta efter. För de har väldigt mycket sån här geometri och hemliga symboler och grejer för sig. Så att, i alla fall. Jag skulle vilja påstå att om det är en, en kropp i graven där, då är det absolut inte Olof Palme. Det, det kan jag nästan, du kan få såga av med höger arm om kära här Olof Palme ligger där. Däremot så är det möjligt att det är en, att ligger där och att anledningen att kistan var så tung var för att den var blyinfattad och att man inte ska kunna göra några röntgenundersökningar. Jag har varit i kontakt med folk på Tekniska högskolan och så vidare och se om det skulle kunna gå att göra. Och Det skulle det kunna göra, men samtidigt är det svårt att göra det diskret. Och är det en blyinfattad kista så går det absolut inte. Men en av de första grejerna som Lisbeth gjorde efter att Palma officiellt hade dött, hon ringde upp Arja Saijonmaa sex eller sju på morgonen den första mars och bad henne sjunga på begravningen. Och i, i den sången hon sjunger, där är det i texten sådär, i en grav där ingen finns, eller i grav där ingen kropp finns, något sånt där som talar om en tom grav också. I alla fall vi har, äh, ja det, det, det är märkliga grejer runt kära Lisbet också alltså, men i alla fall, bredvid den här gravstenen, som inte har annat än Olof Palmes namnteckning, det är en, en sten från Gotland, så är det ett litet träd som växer, Operation Tree. Det är, jag tror inte det är en tillfällighet, för det är verkligen just på själva graven som det har stått där. Och <hör> under åren som, som har gått så har jag fått in olika rapporter om att Palme har observerats i södra Frankrike och i Toronto, Kanada, där han var på sjukhuset ett tag. Och sen är det fem olika, fyra olika observationer av honom i Ryssland, runt Ryssland. Han hade ju också familj i öst tidigare. Och där jag har fått eh, mm -hmm. uppgift att han ligger på en speciell eh, kyrkogård, en liten kyrkogård, landsbykyrkogård, på ett speciellt ställe som jag inte säger här, men i alla fall att det är där hans riktiga kropp egentligen är. Där du pratar om de här uh, olika positioner eller de här Just det, obelisken. Är obelisken, den som finns det, på Tunnelgatan. Det, det var jag som lade märke till de här obeliskerna till att börja med. För att jag, okay. Det var enbart för att jag hade hållit på med JFK och Martin Luther King och så vidare. Och så började ja, jag, stå stod på den här obelisken hundra gånger mm. utan att mm. tänka på den. Mm. Och sen en dag bara helt plötsligt, men herregud alltså. Mm. Den är uppförd mm. efter mordet på Olof Palme. Mm. Det är fem olika så kallade luntor, vilket är stubintråden. Vad de gör där vet jag inte, men den här speciellt, den här är placerad väldigt konstigt, väldigt asymmetriskt ut. Från jag tycker ören. det är en väldigt märklig plats, för jag tycker den är i vägen för massor med grejer. Alltså. Den är perfekt om du står på modplatsen och så tittar du alla, om du ser folk komma till målplatsen så säger de var tog mördaren vägen och så vänder den sig och så pekar han mot trappan. Då pekar du exakt mot den här obelisken. Mm. Får jag bara fråga dig här eh, lite kort för jag tänkte vi, vi kan ta två minuter till och sen är klockan väldigt mycket, i, i alla fall där du är, så du ska få vila lite grann. Eh, Ryska, det var en väldig trafik på ryska ambassaden har jag förstått. En massa med, med, med trafik signalmässigt. Eh, där eh, svenska säkerhetstjänsten också lyssnar av och hör en massa grejer som de sen inte kan använda. Eh, kände ryssarna till, Sovjet, kände de till det här att det här skulle kunna bli någonting under den här kvällen. Var Sovjetmakten eller var Ryssland då medvetna om att något var på gång med Olof Palme? Eftersom han sen Det här är hans... inte någonting jag känner till. Nej, nej, så nej, att det jag kan jag inte... tänkte bara kolla mig, där, för jag måste fråga. Med tanke på att du ja. visar på att, att han, han, Olof Palme sen att det finns en begravningsplats i Ryssland. Eh, någonstans som du har pekat på när eh, mm. där Olof Palme ligger idag. Eh, den dagen vi kan prata om det, eh, då kanske det blir väldigt, väldigt intressant. Eh, vi... Vänta, jag, jag hoppar fram lite om du vill sluta ja, just här. Ja. I alla fall, jag skulle vilja säga här att det har hänt någonting ganska nyligen som är intressant. För just trät sågades ner för, för, vad är det, ett halvår sedan. Och den här gravstenen vandaliserades och det hälldes eh, någonting som ser ut som blod över gravstenen här. Man kapade trädet, slängde det åt sidan, operation tree, och blod över och sen ett kors, du vet, precis som man brukar göra när man har eliminerat någon. Så, jag har en spe fullständig spekulation, men att det är möjligt att det här verkligen var att Palme dog till sist efter mycket om och men. Jag tror han skulle vara 94 i år. Ja, han var ju, han var ju 59 när han dog 1986. Ja, det ja Vet du vad, Thomas, tusen tack för den här maratonloppet. Det blev som i vanlig ordning längre än vad jag hade tänkt. Men... Ja men du är fantastisk du... att lyssna på Olle, jag, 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 har, jag har svårt för att stoppa när du börjar prata för du, du, du är väldigt, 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 du har mycket detaljer eh, när du diskuterar det här. Och idag tror jag faktiskt, om jag tittar på klockan här, första filmen vi gjorde idag låg nog på tre timmar drygt och nu den här andra filmen eh, ser ut att på två timmar 45 minuter. Mm. Jag ska inte klippa och klistra den här filmen för jag tycker den är väldigt intressant, många delar. Men vad säger du Jule? Ska vi, ska vi köra två delar av den här filmen vart efter varandra? Och, och Med start eh, eh, nu imorgon på nyårsafton så kan jag försöka få ut den ganska tidigt. Eh, så att hela mm. filmen, bägge delarna går ut och sen kan du och jag om du vill Eh, köra fortsättningen på det som vi inte har tagit upp idag. Och det kan vi väl mm. göra i början på nästa vecka. Jep, Ja det tycker jag också, lägg upp det här så fort som möjligt. För att det kommer det jag kommer... Att göra, absolut. Jag ja. kommer, lägga, jag kommer jobba med den här filmen i natt. Så du vet det så att den kommer ut på nyårsafton. Det här, det, här det här är det du berättar nu. Jag har läst eh, stora delar av, av eh, eh, boken jag fick utav dig den här e-boken, eh, eh, e jag fick en e-bok av dig för ett tag sedan. Och jag ska säga att Det är säkert mycket som, som eh, även om jag har läst stora delar av boken, så tycker jag ändå att det är nyheter idag som jag inte har observerat innan. Och jag, Det är därför jag har varit så tyst idag, för annars brukar jag prata på och ställa massor med frågor. Men jag får så pass mycket input, eh, Ole, så att jag har inte kunnat eh, jag, jag vill bara lyssna på vad du säger. Det är också så här, Thomas. att jag skrev färdigt boken 2005 och mm. sen har jag ju fortsatt att eh, forska runt i det här. Jag har också lagt till eh, en hel, eh, ett, ett, ett kapitel som är kopplingar till JFK-mordet och andra mord och sen Estonia. Varför, jag vill påstå att Estonia inträffade som del av mörkläggningen av Palmemordet. Så därför jag, jag vill gärna att vi kör eh, en, en sekvens till, en sån här liten maraton, om du pallar någon annan dag här. Absolut, jag skulle också jag vilja passa här, på att säga, på. Mm -hmm. eh, Thomas, jag skulle vilja säga också att jag under, under mitt liv här så jag har ju sparat på mig otroligt mycket bevismaterial och eh, katalogiserat grejer och allt möjligt. Och där jag tänkte att eh, eh, erbjuda folk, att de kan få tillgång till det här, materialet också, så att det sprids. för Det är viktigt att sånt här hålls gömt och säkert och för att, för att censuren är så hård just nu. Mm. Så att om folk är intresserade, om ni går till min hemsida Light on conspiracies, plural, conspiracies.com eller damaguard.com så kommer jag lägga upp ett erbjudande där, där, där uh, ni kan få online tillgång till till det, och med specialerbjudande om ni signar upp som VIP-medlem på sidan också. Det är en gigantisk sida. Det är mer än 1100 av mina intervjuer, det är webinars, det är daylights, det är... Alltså, det är, det är närmare 9 000 artiklar. Det är, man kan vara där hur länge som helst. Och det är, så vitt jag kan garantera, så gott som sant alltihop. Så vitt jag har kunnat kontrollera så är allt på, på sidan av hög kvalitet alltså. Mm. Så att eh, var snäll och gå till lidonconspiracies.com så lägger jag upp en möjlighet om det är någon som är intresserad här. Mm. Spännande avslutning Ole. Eh, som sagt var, jag, jag har massor med frågor här runt omkring, jag tänker de väntar vid mig så länge. Eh, alltså i anslutning till, en sak som jag kan kommentera idag med, med, med tanke på det du har sagt, eh, vi pratade ju om basebolligan och idag, om man nu ska försöka förstå dig Ole, så frikänner du varenda en i basebolligan från att ha satt en kula i Olof Palme. Helt säkert. Jag, alltså många tror att Antti Avsan var han som sköt, jag skulle vilja säga absolut inte. De, hur medvetna var de om att det var en blåsning? Hur medvetna var de? Eller var de var de inlurade i och tro att det var ett riktigt mord, precis som mm. de andra. Eftersom vi, vi pratar ju än en gång om folk som kan läcka information mm. och att det är bara den absolut insta kärnan som får veta helheten. Mm. Det, här är ju, det här är ju råa typer, många av dem, alltså tuffa individer som, som verkligen har mycket att svara på, tycker jag. För, som har... Så vad jag kan säga är att jag vill påstå helt och hållet att det var ingen av dem som sköt det det dödande skottet, det kan jag säga, men däremot så var de på plats, de var del av den här operationen. Hur mycket de visste om eller inte visste om, om de var medvetna om att det var ett, ett mord planerat eller om det var ett låtsas teatermord, det vet jag ingenting om. De var på plats, de identifierade, aldrig hörda på, på ordentligt sätt. Och många runt det här har ju också tystats på många olika brutala sätt. Jag vill säga Craig Williamson, 100% involverad. Uh, Anthony White, också. Peter Castleson som dog sen, absolut. Uh, Ole Christian Olsta, absolut uh, delaktig i det här också. Heine Hyman, absolut. Frans uh, Esser som var han som körde upp dem i folkvagnsbussen. Han dog senare under en mystisk omständighet i en bilolycka. Och, uh, Alltså det är mycket död runt de här grejerna. Mycket, mycket död. Då får jag tacka dig. Jo förresten, jag har en, en, en tanke här också. Om man som Östling springer runt med en opererad blindtarm och man är opererad en kort tid innan man springer. De här operationerna kan man ju göra ganska enkelt om jag förstår. Men det är, ju, det är fortfarande ett sår. Skulle man orka springa lite grann med en blindtabsoperation som man har fått samma dag eller i anslutning till de här dagarna? Vad kan jag säga? Han lämnade sjukhuset mot läkarnas inrådan och han sprang och hade, såg ut att ha väldigt ont. Han kräktes för trapporna. Jag menar det här, men det är samtidigt en hårding, vi pratar hårda Mm. Individer, verkligen hårda individer. Det är ju stil soldatsnivå på de här grabbarna ja, också, det. som tränade på alla möjliga. Det är ju combat shooting, det är, du mm. vet, de, det var ju hela hans värld var ju runt vapen och krigsföring och så, så det är hårdingen som biter i, alltså de tar smärta, de biter i sig och så genomför mm. de det som ska göras. Mm. Nästa gång vi pratas vid så ska jag visa dig en av de walkie som fanns Eh, troligtvis nere vid eh, Sveavägen. Jag har fått dem, två wow. stycken. Yes. Wow. Eh, och jag kan inte exakt tala om om de har varit inblandade i någonting men jag har två walkie-talkies som jag har i mitt vardagsrum och alla som kommer hit och tittar frågar vad är det för någonting och jag har fortfarande inte berättat det för någon. Det är första wow. gången jag berättar det och det är för dig. <laughs> Tusen tack för, för det. Vi får om de kommer därifrån eller inte. Men jag ska visa dem för dig innan vi gör någon sändning nästa mm. gång för att du ska få lova uttala dig om de här. Och är det så att du inte tycker att det är två stycken walkie-talkies eh, som skulle kunna höra samman eh, tidsmässigt, då tar vi bara bort dem och sen pratar vi inte mer om det. Jag vet ingenting om det här. Jag vet bara att de var stora. Alltså det var inga små diskreta saker utan det var militära walkie-talkies, det som observerades mestadels. Mm. Men det var ju så många olika observationer av folk med walkie-talkies, så det har ju varit eh, många olika. Mm. Så att, ja, jag, ja, jag är fel ja. person. Jag kan säga att jag får många roliga och intressanta samtal, har fått i de ja, sista det det. åren, eh, som jag aldrig, människor jag aldrig har pratat med tidigare. Och sen får jag då de här två walkie talkiesen och sen har jag fått lite andra grejer som jag inte tänker berätta här i nu, i alla fall mm. inte i vår film. Men du kommer få reda på allting Ole, vad, vad som händer runt omkring. Vi får kanske se om vi har något mer att presentera. Kanske. Ja. Och sen Thomas så kan vi också göra sådär längs vägen, det kommer en massa frågor. Mm, mm. Att vi skulle kunna göra när det här lägger sig på plats lite, att folk skulle kunna ställa frågor och Absolut. jag gör mitt bästa för att försvara mm. eller besvara dem. Men då kan jag säga till alla ni som är tittare här nu, har ni några frågor till Ole Dämergård så gör vi ett nytt program där Ole försöker så gott han kan svara på alla frågorna från er som har läst hans böcker. och i anslutning till böckerna även det vi har gjort idag och eh, som då handlar om den här intervjun i två delar, två tretimmarsfilmer vill jag nu påstå att det här blir. Eh, och med de orden så kan vi väl egentligen bara säga tillbaka till studion Ole. <laughs> ja, och riktigt gott nytt år. Detsamma, gott nytt år för dig. Eh, hos er infaller väl det nya året lite tidigare än vad det gör här i Sverige? Va? Ja, vi är 6-7 timmar före. Ja, just det. Och vi tänker inte avslöja var du är någonstans heller, utan jag bara vet om att jag får önska dig ja. gott nytt år före du önskar jag mig ett gott nytt år i alla fall. Så mycket är det. Tack så mycket. Jag är på Bali, <laughs> det är ingen hemlighet. Alltså, okej. Okay. Ja, bra, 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 Du vet, jag är alltid en diskret människa. Mm -hmm. ja. mm. Tusen tack, Ole. Och så kör Tusen, vi som vi har tack sagt. Min... Så hörs vi snart igen. Bon, how are you? Yeah, okay. Ciao, Hi. Ciao, Hi. Ciao.